Då så. Då tror jag att klockan är slagen är lite mer än så. Så jag önskar er alla välkomna hit till samrådsmöte om två av Västkustregionen, Station Haga och Station Central. Jag heter Annette Salle och jobbar med kommunikation kring Västlänken. Och tänkte först bara göra en liten inledning innan vi lämnar över till de som ska dra den presentationen här. Jag tänker berätta lite om dagens program. Vi som är här är Göteborgs stad som är arrangör av detta möte. Och vi har Karin Holmström med oss som är projektchef för projekt Västlänken inom Göteborgs stad. Och vi har Birgitta Löv som är avdelning som är planchef på stadsbyggnadskontoret. Sen har vi handläggare för detaljplanerna som är Sandra Troschill för Haga och Filip Sivers för Centrala. Sen har vi ett antal personer med oss här som är experter. Vi har folk ifrån trafikkontoret, ifrån Trafikverket, vi har en byggnadsantikvarie, vi har ifrån Park och Natur och vi har andra personer som också jobbar i projektet som kan vara med och svara på frågor som ni kan ha. Och vi har också med oss idag politiker. Vi har Mats Arnsmark från byggnadsnämnden, Ulf Kamne från fastighetsnämnden, Karin Kleijer. Miljöpartiet. Det är Miljöpartiet och Socialdemokraterna på Mats. Sen har vi Axel Josefsson från Moderaterna. Både byggnadsnämnden och fastighetsnämnden. Och så har vi representanter från Trafikverket som jag nämnde lite, men ni kan kanske där bak har vi er. Så här tänkte vi att kvällen ungefär skulle se ut. Vi presenterar ju båda de här detaljplanerna idag. Och då tänkte vi oss att vi drar en gemensam bakgrund för båda detaljplanerna här inne. Och sedan drar vi varje planförslag också. Sen har vi en kort frågestund. Vi räknar med att den kanske blir cirka 20 minuter eller så. Därefter, och då tänker vi oss i den korta frågestunden, att där kan man ställa mer allmänna frågor om Västlänken och så. Sedan så har vi byggt upp en liten utställning där ute. Där vi har stationer, fyra stycken olika stationer. En som heter Haga, en som heter Stationscentralen, en där vi träffar politiker och en där vi träffar Trafikverket och kan fråga om byggtid och liknande. Vi hoppas att det ska funka bra. Och det kör vi då fram till klockan 20 och vi räknar med att avsluta klockan 20. Ja. Men jag tror att de flesta här vill höra alla frågor och att det blir en liksom mer djupare debatt om alla kan vara delaktiga. Kan man inte bara ha en panel här framme och sitta och diskutera? Tycker jag låter bra. Nu har ju vi tänkt att vi skulle pröva detta för att alla ska kunna få komma till tals också, för att man ska kunna få komma ut och fråga och få mera personliga samtal också. Men jag tycker att vi ska lyssna på vad folk vill i så fall. Har vi tappat på mycket information? Men om de som vill komma till tals hellre sitter här inne, så är det väl att det mötes går om. Jag tror nu har vi tänkt oss det här upplägget. Vi testar det. Skulle det visa sig sen så är det så. Ja, men sen är ju för sent. Ja. Men så är upplägget. Kan vi dra oss om det? Vi gör det strategiskt för att bryta upp oss. Vi kan Men tänkte jag, låt det testa. Vi kommer ju ha ett informationsmöte till. Upptäcker vi att det är ett dumt läge, då kan vi fundera på det. Vi stannar på här. Det funkar inte. Vi stannar kvar här inne. Det fungerar inte. Vi stannar kvar. Utan det här som vi vill diskutera, det är generella frågor som alla är intresserade av. Då ser vi hur det utvecklar sig. Vi kör den här dragningen först som vi planerat och så diskuterar vi eller kommer fram till något här. Vi börjar och kör dragningen, för den antar jag att ni alla är intresserade av i alla fall. Så att... Och då vill vi först bara säga, för att vi har ju frågor som är aktuella som inte gäller bara Västlänken. Och som vi vet att ni säkert funderar över, för det gör vi väl alla lite till mans. Och det gäller trängselskatten. Vi drar den här lilla presentationen om trängselskatten innan. Sen var det en sak bara faktiskt, om jag får avbryta mig själv här, för jag glömde en sak. Och normalt sett så har vi på stadsbyggnadskontoret en policy att vi filmar inte samråden. Och det beror på att
Vi har haft den frågan förut och det har kommit i åsikter från medborgarna att man inte vill att det ska filmas på samrådsmötena för att man... Ett ögonblick, vi kommer däremot att lägga ut film, den här presentationen, på webben. Okej, nu är det så att svensk grundlag gäller här som en detalj, så att om ni vill dra hit ordningsvakter och poliser så kan ni göra med det, så kan ni prova. Göra. Nej, men fråga oss om vi vill att vi ska bli fotograferade eller inte. Jag fotograferar vi som den vi tycker. Biten. Ja. Det är men om du filmar presentationen så är det okej, men inte människorna. För att det är PUL som gäller där också. Ja, PUL gäller inte på politiker som är allmänt kända. Men, men den här är inte politiker. Så tänker jag ta, liksom diskutera det med den allmänheten jag tänker filma i så fall. Efterhand. Jag tar respekt för det. Det är mitt Det är problem. Jag, annars bryter jag mot en lagisk publicering och då kan man attackera mig då. Okej, men vi försöker att samla oss här nu och det är tråkigt att vi börjar på detta sättet. För vi vill lämna information till att ni ska få komma till tals och ställa frågor. Och det är vår absoluta ambition. Och det är det som vi ska försöka komma fram till. Sitta lika läggsuga. Så att då vill jag bara dra det här om trängselskatten. Och den 14 september så var det en rådgivande folkomröstning om trängselskatten. Och beslut om trängselskatten nu då, efter det nejet som blev, kommer att fattas av kommunfullmäktige längre fram. Vi vet inte datumet ännu. Och ett beslut om eventuella ändringar av trängselskatten fattas av riksdagen. Stadsledningskontoret ska på uppdrag av kommunstyrelsen undersöka möjligheten och konsekvenserna av alternativ och förslag som tillsammans ger likvärdiga eller bättre trängsel, miljö, utrymmes, trafik och hälsoeffekter som trängselskatten gör och kommer att ge och kommer att ge. Dessa förslag ska också översiktligt kostnadsberäknas. Uppdraget ska återrapporteras senast innan årets sista kommunstyrelsemöte. Vi som jobbar med Västlänken, både på Trafikverket och här i staden, vi har i uppdraget i staden att ta fram detaljplanerna och det fortsätter vi med tills vi får ett annat uppdrag. Och den 30 september 2014 så beslöt byggnadsnämnden att vi skulle gå på samråd med stationerna Haga och Centralen. Station Korsvägen kommer vi att samråda om nästa år, alltså 2015. Och Trafikverket är på samma sätt, de fortsätter med sina uppdrag och det närmaste de kommer att göra så är det en granskning av järnvägsplanen i december. Så där är grunden och efter det så tänker jag då lämna över till Filip Sivers. Som kommer att ge en liten bakgrund till alltihopa här att börja med. Och sedan går jag över på stationscentralen. Tack så mycket. Göteborg fortsätter att växa även framåt. Och 2035 då, som vi har som ett målår, då kommer vi vara ungefär 150 000 fler personer än vad vi är idag. Enligt prognoser i Göteborg. Och ungefär 70 till 80 000 fler bostäder och ungefär lika många fler arbetstillfällen. Och det gör ju förstås att det blir fler personer som behöver kunna transportera sig i staden också. Och tidigare i år så togs en trafikstrategi för en nära storstad fram parallellt med en strategi för den gröna utvecklingen och även för stadsutvecklingen. Målet med i den här strategin det är att de ökade resorna som den här större befolkningen innebär ska ske i första hand med kollektivtrafik och gång och cykel. Och att bilismen ska kanske till och med kunna minska är tanken då. Här är en idébild eller vision kan man säga för hur centrala staden skulle kunna ha utvecklats. Där de här röda klossarna är ny bebyggelse på mark som idag är ganska mycket tidigare industrimark och stora uppställningsområden som inte används till särskilt mycket längre. Och här ser man också Västlänken som ett streck på sina ställen. I det gula där, det är alltså där Västlänken går, eller kommer byggas i öppet schakt kan man säga. För de andra delarna går Västlänken i berg under den befintliga staden.
Västlänken, den är till för att i första hand för att koppla ihop pendeltågstrafiken och kunna göra att man kan köra pendeltåg mer effektivt. Och på det här sättet så avlastar man också säckbangården vid centralen och får bättre utrymme för de mer långväga tågen också. Och Västlänken är då sammanlagt 8 kilometer och 6 kilometer av dem går i tunnel. Och ungefär 2 kilometer är det som byggs i, där det är jord eller lera. Och 2/3 eller 4 kilometer ungefär i berg. Och det är 3 stationer, station Centralen, station Haga och station Korsvägen. Och 2 tunnelmynningar förstås, där den ena ligger vid Skansen Lejonet och den andra vid Almedal ner mot Mölndalsgränsen. Och det är förstås vid stationslägena som man kommer ha de största byggarbetsplatserna. Sen finns det ett par ställen till längs sträckan där man behöver komma upp med olika tekniska anläggningar med service och utrymningsschakt till exempel. Västlänken har ju funnits länge och detta är tidigare utredningar och beslut som är gjorda. Trafikverket gjorde en förstudie 2002. Sen gjorde staden ett planprogram och Trafikverket, eller Banverket då, en järnvägsutredning 2007. Och i 2009 års översiktsplan så finns Västlänken med i sin nuvarande sträckning. Och i juni i år så fick Trafikverket tillåtlighet att de, så länge de uppfyller vissa villkor då, så får de bygga Västlänkstunneln inom en korridor som är den här sträckningen. Här är en bild från översiktsplanen. Och då kan man se det här sträckade som går här, som är Västlänkens sträckning då. Nu går jag igenom detaljplaneprocessen här lite kort. Och det här gäller ju alla detaljplaner som pågår egentligen. Att det börjar med någon som har en idé eller ett projekt. Så får man ett planbesked där man säger att okej, det här verkar vara ett bra projekt. Vi jobbar vidare på det och gör en detaljplan som gör att man kan tillåta den markanvändningen. Om det är stora strategiska frågor som behöver lösas så gör man ett program där man tittar på de här mer övergripande frågorna. För Västlänken så gjorde man det år 2006. Därefter så kommer samrådsskedet där man tar fram samrådshandlingar, tittar lite mer fördjupat hur man kan lösa det här projektet. Och just nu så har vi ju tagit fram samrådshandlingar för stationscentralen och station Haga. Och det är egentligen första tillfället som vi har något mer konkret som vi kan diskutera kring. Och under samrådet så kan man också lämna synpunkter. Och vi samråder med remissinstanser och myndigheter och andra förvaltningar i staden. Och alla som kan beröras då. Efter det kommer granskningsskedet. Där vi har gått igenom och fått alla synpunkter och hanterat dem på olika sätt. Bra idéer som man kan använda för att justera och förfina förslaget. Efter granskningen då så kommer antagandeskedet med ett antagandebeslut som egentligen är det enda beslutet som går att överklaga i detaljplaneprocessen. Och 3 veckor efter antagandet så vinner detaljplanen laga kraft. Och en detaljplan, den reglerar då hur marken ska användas, om den ska vara allmän plats, alltså gator och torg, parker,
natur eller om det ska vara kvartersmark som kan vara bostäder, handel, industri eller andra verksamheter som ofta är på privat mark då. Sen, hur ska byggnadsverk se ut i stora drag? Det handlar om placering, var kan de vara någonstans? Utformning och utförande, alltså storleken på byggnaderna. Och här blir det också viktigt då med de allmänna platserna med gator och torg, och man behöver plats med den underjordiska infrastrukturen också. Och hur mycket får byggas kan man också reglera i en detaljplan, både våningsantal, man kan säga ett visst antal kvadratmeter som den här platsen tål, liknande. Och just det, och var man får bygga någonstans, var det kan vara byggnader och var det ska vara tillgängligt i markplan. Nu har vi samråd här då som sagt för stationscentralen och station Haga. Och parallellt med att vi arbetar med detaljplanen så arbetar Trafikverket med en järnvägsplan som hanterar själva järnvägsanläggningen, själva tunneln och alla de funktioner som kommer till den. Så det är ovan mark är egentligen stadsutvecklingen kan man säga som detaljplanerna, de här detaljplanerna hanterar i första hand. Medan det är under mark. Det är Trafikverkets ansvar som ett sätt att dela upp det lite. Det är en kort fråga. Vem ansvarar för stationsbyggnaderna? Stationsbyggnaderna kommer sannolikt, eller Trafikverket, de ser till att resenärerna kan komma upp på marken och att det finns ytor så att de kan komma ut i staden. Själva byggnaderna blir sannolikt Västtrafik, åtminstone huvuduppgången vid varje station. Men där är det inte helt klart än. Jag säger samråd, vad innebär det? Jag läser kommunens protokoll, det står informationsträff. Så jag försöker förstå vad samråd innebär, att ni ska lyssna på oss. Vad innebär samråd? Just det här mötet som vi har nu. Kan ni upprepa frågan? Ja, och ja, det är bra. Uttalare. Ja. Just. Prata ur skägget! Det räcker med att få säga det en gång. Sätt dig närmare om du inte hör. Nej, man kan inte vara så otrevlig. Då får flytta fram i så fall. Jo, samrådet. Vi kommer till det lite närmare på slutet. Okay. Och om du fortfarande vill ha förtydligande så kan vi ta det. Ja. Detaljplanernas syfte, det är alltså att medge en utbyggnad av Västlänken med tillhörande byggrätter. Och nu är det då stationsbyggnaderna vid station Haga och stationscentralen. Möjliggöra stadsutveckling i och kring stationslägena och säkerställa stadsbyggnadskvaliteter samt kulturhistoriska och arkitektoniska värden. Och det här handlar ju då om hur de här stationerna kommer in i den befintliga staden och hur de ska kunna bli en del av staden och vara givande. När det gäller de kulturhistoriska värdena, kommer det att behandlas av dig här nu för järnvägsdelen eller blir det i ett senare skede där vi får tala, allihopa får lyssna på vad som ni har att säga? Vi kommer ha en frågestund innan vi går ut där ute. Så att jag fortsätter med presentationen och så kan du komma ihåg din fråga till frågestunden. Bra. Förlåt, men jag hävdar fortfarande att kan vi inte använda mikrofon. Vi har tyvärr inte tillgång till mikrofon här. Ja, men, jag kan försöka prata ännu högre. Så är det ett försök i alla fall att vara lite till mötesgående. Det måste finnas mikrofon i huset. Det finns en chans. Jag skulle vara hämta. Nu tror jag att Annette ser om vi kan lösa en mikrofon. Jag pratar högre under tiden så att vi kan fortsätta och inte förlora tid. Så vi fortfarande finns tid till frågestunden. Och i det här skedet så kan man påverka stadens utveckling runt stationerna. Alltså själva byggrätterna.
utformningen av allmänna platser, gator och torg, parker. Och utformning av uppgångar och de tekniska anläggningarna ovan markytan. Som är i direkt anslutning till station Centralen och station Haga. Som är de stationerna som vi är här för idag. Ett par beslut är ju redan fattade. Det är Västlänkens sträckning och stationernas placering. Så att nu är det alltså hur stationerna kommer upp och i detalj på de här platserna som vi kan prata om idag. Och som vi har möjlighet att hantera i detaljplanerna. Men detta kan du väl inte på allvar mena? Vi tar det på frågestunden sen. Att vi inte kan ifrågasätta Västlänkens existens? Självklart så får vem som helst ifrågasätta Västlänkens existens. Men vi som är här idag, vi har ingen möjlighet att påverka det. Utan vi är tidigare fattade beslut. Vi har ett uppdrag att ta fram detaljplaner för stationslägena. Men ni har betydligt. Men hela det här mötet handlar om detta. Nu går jag in här på station Centralen. Det är det området som är markerat på kartan här. Det ligger direkt norr om Nils Eriksson-terminalen. Här. Och ni ser också Säckbangården, den befintliga. I det här området pågår många stora projekt. Och jag börjar med Hisingsbron. Som kommer möjliggöra ny kvartersbebyggelse även där. Götaleden, en sänkning med överdäckning och nya kvarter ovanpå Götaleden så att man inte upplever den när man är på marken. Vi har en bangårdskoppling som avlastar Nils Erikssons gatan. Vi kommer ha ännu mer kollektivtrafik som behöver få plats här. Och kan vi flytta trafiken in till Gullbergsvass som är ett nytt stort utvecklingsområde, stadsutvecklingsområde. Så får vi, dels får vi närmare till Gullbergsvass från Allé-stråket och dels får vi bättre plats för kollektivtrafiken i Nils Erikssonsgatan. Var får ligger ni någonstans? Nils Erikssonsgatan. Gullbergsvass. Det är alltså hela det här området öster om Centralen. Pekar på centralen. Jag kan peka på Centralen, den ligger här. Och i det här området så har vi precis påbörjat en detaljplan direkt norr om centralstationen, alltså öster om Nils Eriksson-terminalen, mellan Västlänkstationen och Säckbangården. Och vi kommer också titta på hur man kan utveckla den ytan som ligger norr om Nordstan när Göta Älvbrons ramper inte finns där längre. Det här är en bild från stadsutvecklingsprogrammet som pågår parallellt här och som är sammanhållande för alla de här stora projekten och även tar hand om de ytorna som än så länge inte finns med i ett pågående projekt. Så att pusselbitarna kommer passa med varandra. Själva planillustrationen vid Centralen ser ut så här. Och då ingår i den här detaljplanen mittuppgången och den östra uppgången. De västra uppgångarna, de ligger på andra sidan kollektivtrafikrampen från Hisingsbron. Och läget på den, det var inte klart när vi påbörjade arbetet med den här detaljplanen. Så att därför så har vi inte tagit med det nu. Utan det kommer komma med i en detaljplan som påbörjas i vår. Eftersom vi har djup lera här så ligger själva stationen nära markytan. Den ligger rätt så grunt. Vilket innebär att man enkelt kommer upp på markytan. Kan skapa ett stadsliv på marken. En kort fråga. Själva
Ja, hur djupt ligger själva stationen här? Och den ligger ungefär 10 meter under nollplanet, så ungefär 12 meter från marknivån kan man säga. Och tågspåret ligger djupare? Nej, det ligger där. Men jag frågar fortfarande hur djup leran är, det måste ni ändå veta. Ja, hur djup leran är, ursäkta, jag missade leran. Mm. Här är det mellan 80 och 100 meter. Okay. Och det gäller så gott som hela Gullbergsvass. Och här är själva detaljplanen då. Det är markerade med ljusblått i bilden. Och här har vi både stationsuppgångar. Vi har tagit med Bergslagsparken för att kunna utveckla den och få den till en stationsnära park. Vi har eller nya kvarter ovanpå tunneln. Och även angöring och torg för både bilar och fotgängare och cyklister. Du ser där det står Nils Eriksson-terminalen i bilden. Ja. Det är Nils Eriksson-terminalen. Så att nuvarande centralstation ligger precis utanför bild. Var är en laserpekare? Ja. Här ligger nuvarande centralen. Nordstan ser man hörnet på här. Är det rakt upp norr? Norr är rakt upp. Här är en fråga. Ni som inte har kamera med oss, finns de bilderna tillgår där inte så är det, det är ju jättesvårt att bilda sig en uppfattning så snabbt. Den här bilden finns där ute. Så att den andra hälften, ja, några av bilderna finns där ute så att vi kan prata om detaljer. Ja, men som man kan ta med sig hem med och titta på. Nej, bildspelet kommer att finnas på internet så småningom. Så småningom. Som Annette sa. Så småningom. Nu fortsätter jag med presentationen, för nu blir det många detaljfrågor här som vi kan ta senare. Det inringade området här längst till väster, det är ett kvarter som ligger på halva tunneln ungefär och därför så begränsas det i höjd. Där har vi också ut- och infart till Nils Eriksson-terminalen som är separerat, för det är det mest yteffektiva och det bästa för själva busstrafiken. Och vi får ändå ett tillräckligt långt kvarter för att ge stöd till Bergslagsgatan som blir en av huvudgatorna in i Gullbergsvass. Vi har huvuduppgången, en norra entré till centralstationen som kommer synas från Hisingen och även österifrån. Här kommer också bli ett parallellt stråk med Nils Eriksson-terminalen där för både resenärerna som kommer från västlänks eller från pendeltågen då ska byta och även bussresenärer och andra. Du, jag får ta om frågan. Vangårdsviadukten, kan du peka på den då? Ja, det är det som syns här nere. Och sen? Ja, sen kommer den in i Gullbergsvass, det nya stadsutvecklingsområdet. Den kommer förstås också koppla till Götaleden och Hisingsbron. Den går överallt på detta? Nej, inte överallt detta, utan över den befintliga bangårdsviadukten. Eller förlåt, över den befintliga säckbangården. I direkt anslutning till mittuppgången så har vi ett torg med plats för handikappparkering, cykelställ, mötesplatser, sittplatser. Möjlighet att bli hämtad och lämnad. Den här cirkeln syns inte, eller? Nej, jag pekar. Du har ju en pekare. Här? Och sen, här finns nya kvarter som längst i öster har den östra uppgången. Ovanför perrongerna så begränsas det till 5 våningar för att stationsrummet under mark inte ska behöva ha för mycket stöd igenom sig för att ta upp lasterna från den här bebyggelsen. Längst i öster så finns den östra uppgången och i början, innan Gullbergsvass har utvecklats om några tiotal år, så kommer den förmodligen inte vara så mycket använd. Men kommer öka i funktion efterhand. Längst i öster så finns också ett kvarter som ligger snett på själva tunneln. Och därför blir det viktigt att ha med sig för att få grundläggningsförutsättningarna för tunneln.
Här finns också bra angöringsmöjligheter för bil, både från ett nytt mot i Götaleden och från den kommande bangårdsviadukten. Som blir nära och enkelt. Vill man komma närmare centralen eller mittuppgången så kommer det gå att köra längre in med bil. Bergslagsparken. Den får behålla sin befintliga marknivå som ligger ungefär 1,5 meter lägre än vad vi har som krav på en ny golvnivå i nya byggnader. Vi behåller den marknivån för att kunna spara de uppväxta träden. Och parken kan också bli lite lugnare genom att vi har en trappning ner mot parken som gör att man inte befinner sig mitt i stationsområdet. Den knyter också an till Bergslagsbanans stationshus som är byggnadsminne. Vad ska det vara där? Sen. Parken? Nej, huset. I Bergslagsbanans stationshus. Det är regionens hus. Vi ska fortsätta vara det. Det tror jag. Ja, det ska det vara. Jag fick ett tydligt ja här. Och det här är Bergslagsgatan som kommer bli en ny huvudväg in mot Gullbergsvass. Och här kommer det sannolikt att vara en hel del kollektivtrafik också på delar av den här. Och även gott om plats för fotgängare och cyklister. Den bilangöring som behöver rymmas kommer det också finnas plats för här. Så här ser själva den juridiska plankartan ut än så länge. Det kan förstås förändras eftersom det här är ett samrådshandling. Men det bruna är då byggrätter och det står B, C och T i de östra delarna som betyder bostäder, centrum och trafik. Och då är det järnvägstunneln som det här T står för. Centrum, det är centrumändamål, sånt man vill hitta i centrala stan. Förlåt, vad ligger ovanför den ytan nu? Befintlig bebyggelse nu? Ja, befintlig bebyggelse. Då har du en skällmack som ligger här. Jaha. Och här har du då Bergslagsbanans stationshus. Ja, just det. Sen kommer Götaleden och... Ja, just det. Och nedanför? Nedanför, då ser du Nils Eriksson-terminalen här. Det bruna. Nedanför det bruna ligger Nils Eriksson-terminalen. Vad är det nu? Det bruna nu, det är parkeringsytor och järnvägsspår i första hand. Och trafikytor av andra slag. Några visionsbilder. Här står vi med Hisingsbron i ryggen och tittar söderut. Vi har utbyggt regionens hus till vänster i bild och ett hus på Skällmacken. Mittuppgången ser man som en liten kub här. Där kommer vi ha en arkitekttävling sannolikt för hur den ska utformas. Här står vi i Bergslagsparken och tittar västerut. Vi har mittuppgången mitt i bild här och bakom den ligger Nordstan kan man säga. Man ser också Bergslagsbanans stationshus längst till höger i bild här. Och sista bilden, då står vi under den nya kollektivtrafikrampen som går ner mot Nils Erikssonsgatan och tittar österut. Skansen Lejonet skymtar mitt i bilden här. Och vi ser en buss som åker in till Nils Eriksson-terminalen. Här ligger också ett cykelcenter utanför den här detaljplanen, men det finns med som en tydlig idé i tankarna. Ja. Men så lite cykelbana, hur ska det fungera? Han frågar hur en så här smal cykelbana ska kunna hantera cyklisterna. Och det här är visionsbilder så man ska inte titta för noga på exakta mått här. Det kan hända att det är enkelriktat. Vi har sammanlagt 10 meter på respektive sida för fotgängare och cyklister. Så
Det borde finnas gott om plats för både och. Då lämnar vi över till station Haga och Sandra. Jag får en fråga. Det är tänkt att, om du tittar på förra bilden, det är tänkt att det ska vara så här lite grönt och så här som det brukar synas på sådana här bilder. Det kommer du vara ja. Verkligheten också, Sandra. Vad bra att du säger det. Jo, den gröna som går i... Den gröna remsan som är här väl ut mot gatan. Det visar på ett samtal och en diskussion och en utveckling som vi håller på med just nu om hur vi ska hantera dagvattenfrågan i det här. När det är extrema regn och höga flöden av olika slag. Där vi pratar om både gröna tak, biofilterdiken för att bromsa upp flödena. Och eftersom vi ligger så pass lågt så är det svårt att ha dagvattenmagasin som ska kunna ta hand om alla de här vattenmängderna. Så, nu lämnar jag över till station Haga. Hörrni, nu hör ni mig bättre. Tycker ni att det är nödvändigt med mikrofon? Hallå? Jag testar så här, så får ni reagera om det inte hörs. Sandra Törsil som sagt och jobbar med station Haga, detaljplanen på station Haga. Och jag kommer berätta då kortfattat om planen och planförslaget. Och så tar vi frågor sen efter dragningen. Och station Haga som ni vet ligger i utkanten på innerstaden, stadsstadens kärna, precis här söder om Rosslundskanalen. Och alla kartor är norråt så att ni kan orientera er lättare. Och det är ju då en av tre stationer och den röda linjen visar på detaljplanens avgränsning. Så en del av stationen fortsätter under mark utanför detaljplanområdet. Men de här delarna mellan stationerna tas om hand i en annan detaljplan som då görs som en tilläggsplan som ska möjliggöra byggnation fastställelse av järnvägsplanen och byggnation av Västlänken. Och vi i våra detaljplaner här idag bara tar det som är på markytan och som berörs direkt av de här stationerna. Så att stationerna kommer i staden och påverkar stadsutvecklingen där i anslutning. Och bara kortfattat, kanske lite svårt att läsa i den här kartan, men det här är en flygbild på station Haga. Här har ni Rosslundskanal, Kungsparken och Haga kyrkoplan, Haga kyrkan, Haga och Vasastaden. Och här vill jag bara visa att den här miljön omfattas av riksintresse för kulturmiljövård, hela planområdet. Och det är ju olika, alltså fyra olika stadsdelar som möts och det är fyra olika uttryck på de här stadsdelarna. Vi har ju, vi har ju staden och vallgraven från 1600-talet ursprungligen. Vi har Haga, vi har stenstaden och vi har ju den här parkbältet som omger stadskärnan. Och vi har också en större del av planen, eller framförallt Kungsparken här i norr, omfattas av fornlämningen. Göteborg 2016.1. Men Västlänkens sträckning som då är här precis tvärs över Haga kyrkoplan, den är också av riksintresse för kommunikationer, så vi har ju två riksintressen att väga emot varandra här. Den här bilden visar på hur då stationen ligger under mark i Haga. Vi har ju plattformarna här precis under Haga kyrkoplan och de sträcker sig från Parkgatan i norr till Vasagatan i söder. De är 250 meter långa och man ska kunna bygga en fyrspårig station i Haga på sikt. Plattformarna uppgångar från plattformarna är placerade i stationsändarna, det vill säga här i norr under Kungsparken och Allégatorna och här i söder går man från plattformar direkt in i en framtida uppgång i Handelshögskolans kvarter.
Så här ser det i en sektion. Station Haga ligger djupt, alltså djupare än stationscentralen. Den är ungefär 20 meter djupt här under Allégatan, Nya Allégatan eller Kungsparken. Och här i söder är man uppåt 30 meter under markytan. Och då avser man det plattformarna. Sen kommer ju man behöva ha teknikutrymmen i en större utsträckning under markytan, men de här tekniska utrymmen som till exempel ventilationen, de kommer synas betydligt mindre på markytan. Och i station Haga är en avsikt att vi ska integrera de här tekniska anläggningarna med uppgångar så att de kommer inte i de här parkmiljöerna. Men när kommer det under? Alltså det här, det är ju mycket som krävs för att stationen ska fungera och de stora tekniska utrymmen finns under mark. Men du måste ju ha en frisk luftintag till exempel och andra mindre anläggningar på markytan. En fråga? Ja, jag läste protokollen här. Och... Tala högre med dina frågor. Ja, ursäkta. Jag har ingen mikrofon, men jag undrar hur man ska finansiera det här kalaset. För det stod ju i fastighetsmötet att det ska gå 2,5 miljarder över vad det hade kostat för Västlänken. Så var ska man hitta de pengarna? Den frågan tar vi sen, för den svarar vi på sen. Jag har fortsatt med presentationen. Men du svarar inte på min fråga. Kommer tekniska utrymmen att ligga under 30 meter djup? Nej. Det är alltså, ja, en del av dem planerar Trafikverket spränga under tunneln, men det är ju inga frågor som jag svarar på nu. Ni kan ställa dem till Trafikverket och det är en möjlig utformning. Sen är det framtida som får visa hur man exakt utformar den här anläggningen under mark. Hur ser en bergkontur ut i den sektionen? Ursäkta? Hur ser en bergkontur ut i den sektionen? Ja, det kan jag visa på ett ungefär. Alltså berget stupar undan här precis nedanför Hagakyrkan och går djupt ner under Rosselundskanalen. Så under Rosselundskanalen har man ju lera som är uppåt 60 meter djup. Och då, det är ju en rätt så brant bergväg från Hagakyrkoplan ner under Rosselundskanalen. Här är en illustrationsritning som då visar på en ambition för planområdet. Och det som planförslaget, alltså plankartan, möjliggör. Och då har vi, för att orientera er, Rosselundskanalen här. Vi har ju Haga kyrkoplan. Och här i söder har vi Handelshögskolans kvarter och i norr Kungsparken. Och huvudsakligen det som kommer synas på ytan av Västlänken är ju uppgångar här i norr. Och varav vi har en uppgång på Posteriksplatsen, en i Kungsparken. Och denna uppgång i Kungsparken kommer in till en i framtiden utökad bytespunkt där vi vill samla spårvagnshållplatserna och busshållplatserna så man kan möjliggöra en smidig byte för alla resenärer. I alla de här ljusgröna träden som ni planerar och hugga ner och sen ersätta med nyplanterade träd, hur många träd talar vi om här? För det verkar inte stämma det vi har fått veta genom våra olika föreningar, men det är Göteborg berättar för oss, så vi tycker ett känsligt det där med allén, och sen har vi ju den där gamla pakten med stan som vi tydligen kommer att bryta upp. Så jag tänkte om du kunde prata lite om det. Jag kan bara snabbt besvara din fråga kortfattat nu, så får vi ju diskutera detta sen. Vi har ju inga färdiga svar på den frågan. Det pågår utredning, staden och Trafikverket jobbar med att hitta lösningar för att bevara så många träd som möjligt på plats. Sen en del kommer behöva flyttas. Och då kommer nya behöva planteras. Den här illustrationen visar på en möjlig uppfattning utifrån den kunskapen vi har nu. Så den ska inte tas som en färdig bild och lösning. Men om man tittar på den 3D-bilden som ni har, jag vet inte om jag ska visa den, men då är ju schaktet mycket större än där. Nu verkar det som att det är en massa gamla träd som finns kvar, men det kommer ju grävas upp alltid. Nej, det stämmer inte. Alltså det är precis så som den här illustrationen visar. Alltså det finns ju möjligheten att en del, alltså schakten kommer gå här från kanten på Haga kyrkoplan till Rosselunds sidan. Ja, men det är ju i princip hela parken.
Men det är som sagt, det är ju ett rätt komplex fråga som vi har inget enkelt svar på just nu. Jag går igenom presentationen så får vi som sagt ställa frågor sen. Men bara under den här samrådsperioden måste väl vi veta som ska lämna synpunkter och det, men vi kan inte... Det kan ju inte vara för löst hur det här kommer påverka hela allén. Det är ju väldigt känsligt det för göteborgare. När ska det beslutas långt fram och då är det här redan kört igenom och så säger oj, förlåt, det blev lite värre än vi trodde. Men när kommer vi veta i detalj hur det här kommer påverka allén och så vidare? Men under den här tiden vi jobbar med det här planen kommer vi ha frågor. Men som ni ser här, en del kommer ju påverkas av schaktet. Det vet vi ju redan idag, men sen behöver vi jobba vidare för att kunna svara på exakt hur många träd och hur vi löser. Ja, men det måste vara ju bestämt innan för att genom... Det här är som sagt samhällsförslaget och just idag har vi inget färdigt svar på frågan. Jag visar vidare hur förslaget ser ut. Här har vi några delar av planområdet och uppgång på Pustervisplatsen. Här är då en uppgång. För att i norr har vi ju många resenärer som ska komma upp på Västlänken samtidigt som vi har en vinterspunkt här. På Pustervisplatsen har vi en uppgång, den är i anslutning till Rosselundsbron och här har vi också en angöring för då både angöring för bilar, möjlighet till parkering och räddningstjänsten, servicefordon. Sen har vi ju den här uppgången i Kungsparken som är in till en framtida utökad vinterspunkt. Här samlar vi som sagt spårvagnshållplatsen med busshållplatserna för att alla resenärer ska kunna byta här om de vill behöva åka vidare och även för de som utnyttjar kollektivtrafik inom staden har ju då också möjlighet att på samma ställe ta sig till buss och spårvagn. I Handelshögskolan i söder är det då en tänkt uppgång från Västlänken möjlig att integrera i en framtida nybyggd del av Handelshögskolan där vi då ser en fördel att uppgången hamnar i ett befintligt kvarter samtidigt som Handelshögskolan får en möjlighet att utöka sin verksamhet som de har behov av. Och då behöver vi inte komma med uppgång i Vasagatan där vi har en känslig kulturmiljö, en välanvänd gång- och cykelstråk. Det finns väldigt lite utrymme för att komma med ytterligare med uppgång här. För den här uppgången pågår just nu en arkitekttävling. Så vi kommer ju inför granskning som är nästa år kunna precisera detaljplanen och veta hur alltså en mer exakt möjlig utformning på den här tillbyggnaden. Kan du visa Handelshögskolans byggnad? Handelshögskolan, är, hela denna kvarteret är ju Handelshögskolan. Så här, stora byggnader på. Den här höghuset är här. Så här handlar det om alltså hörnet på Vasagatan och Haga kyrkogatan, det låga tegelhuset som påverkas och där uppgången är tänkt att komma. Kan du beskriva trafikflödena här under byggtiden? Ja, det går jag inte på. Vi pratar om detaljplanen och det är då framtiden. Här visar jag bara på att Haga kyrkoplan och Kungsparken som vi har inom planområdet de får i detaljplanen skydds- och varsamhetsbestämmelser. Alltså det är avsikten att man ska långsiktigt bevara de här platserna bortsett från den påverkan som sker under byggnationen där vi har ju starka krav på att man ska återplantera och återställa de här parkerna. Även de här representativa värdefulla byggnader så Haga kyrkan och samhällsvetenskapliga biblioteket får skydds- och varsamhetsbestämmelser i och med planen. När det gäller trafikflöden på sikt, alltså när Västlänken är byggd och det här området ser ut som det planeras för, då kommer vi göra förbättringar för att trafiken ska flöda, alltså trafikflödena ska vara tillgängliga, alltså skapa tillgänglig framkomlighet. Och då visar vårt trafikförslag att det är lämpligt att stänga av för trafiken nord-sydlig riktning här i korsningen mellan Sprängkungsgatan och Allégatorna. Det vill säga att man behöver göra en liten omväg för att ta sig från till stadskärnan och tillbaka. Och då blir det mycket mer framkomligt med kollektivtrafik och gång och cykel där vi har starka flöden. Även Sprängkungsgatan behöver ju förbättras för gång- och cykeltrafikanter. Rosselundsbron kommer att återställas.
Och då blir den här korsningen mindre komplex och det blir bättre framkomlighet för alla trafikanter. Och man binder samman de här två sidorna av parken och allén också. När det gäller Haga kyrkogatan, där finns också en ambition att skapa en bättre stråk hela vägen längs Haga kyrkogatan och eventuellt förlänga den genom Kungsparken och via en ny gångbro över till staden inom Vallgraven, till stadskärnan. Då blir parkerna också mer tillgängliga för de som vill besöka på båda sidor av Vallgraven. Stråk för? Gående framförallt. Och delvis cyklande fram till cykelstråket i allén. Du har talat så mycket om att man ska att det här skapar möjlighet att exploatera socialdemokraterna och prata om det handelsfrämjare. Vilka ytor är det man ska exploatera? I denna plan har vi inte mer för en, alltså det är handelshögskolan som får en utvecklad byggrätt, alltså möjlighet till utveckling. Men vi berör alltså enda ytan som finns i anslutning till planområdet är den här ytan på Pusteviks till exempel. Men den ingår inte i denna plan. Så den behöver komma på sikt och man får ju pröva om man vill bebygga Pustervik eller göra någonting annat av den här Pusteviksplatsen. Nej, det är ju stationsuppgångarna. Och det är samma, alltså det är det som denna plankarta visar. Alltså vi värnar våra parker. Alléerna ska återplanteras. Vi har ju de här uppgångarna och håller dem så alltså till en liten tillägg i de här parkmiljöerna. Och i norr, i söder, har vi ju då som sagt en utökad bidrätt för Handelshögskolan. Stationen ska vara serva endast de människor som finns där idag? Alltså det är stationen kommer serva de som finns idag och de som ansluter med en annan kollektivtrafik. För det finns en möjlighet till en väldigt bra bytespunkt här. Ja, men såklart. Men det finns ju inte så många jobbplatser här. Varför fattar ni det nödvändigt att bygga en station i Haga? Det känns som bortkastade pengar på sen, du säger återplanterat träd i allén. Men du ser hur tråkigt det ser ut vid Handelshögskolan. Ni är här på Vasagatan. Det kommer aldrig se sig lik ut. Alltså, det kommer ta 100 år innan de växer till. Alltså den här diskussionen om varför station Haga placeras just här, det tar jag inte nu. Alltså det finns i anslutning till området finns ju stora utvecklingsområden i södra Älvstranden som är inom räckhåll. Och det finns många arbetsplatser inom stadskärnan som också kan nås från station Haga. Plus att den här bytesfoten avlastar Brunnsparken och centralen där de som vill västerut framförallt kan ta och byta till annan kollektivtrafik. Och längst söderut här så har du en liten plan som fick ner under Handelshögskolan. Det är ett litet transformatorstation som idag finns här inom Handelshögskolan som behöver då flyttas för att man ska kunna bygga ett mer integrerat byggnad. Jag har en fråga på den förra bilden. Om det nu ska bli en stor knutpunkt med lokaltrafik där uppe ovan jord, vart ska bilarna ta vägen då? Ja, bilarna får ju också plats. Men då måste man ju ta en del av parken, för det är ju trångt redan nu. Alltså som sagt, Hagarskilt på plan behöver man inte med de framtida åtgärder. Det är ju här som man justerar något och behöver alltså utöka. Ja, det är ju den här intill uppgången och det är ju där man behöver då förstärka för den här spårvagnshållplatsen. Och det är åtgärder som behöver ske även om Västlänken inte kommer för att framtida utökning av kollektivtrafik ska kunna komma till stånd. Här är det då bara några visionsbilder som jag har, men först vill jag visa en befintlig bild. Det är korsningen, allégatorna och Sprängkosgatan här sedan i kyrkan. Och om man kan genomföra planförslaget så som vi visar, att man stänger för biltrafik här i nord-sydlig riktning, då kan det se ut så här, att man har mer då gående och cyklande istället för att biltrafiken ska komma fram. Jag avslutar så får vi ta det sen. En kort fråga direkt anslutning till detta. Vart ska bilisterna ta vägen som får lov att köra på Sprängkosgatan?
Det finns lösningar på det också. Men jag avslutar presentationen så kan vi ta frågorna sen. Här visas då en möjlig uppgång på Posteriksplatsen från, sett från Rosslundsbron. Och sista bilden att då det är torget framför Svinnarskyrkan och Haga kyrkogata i förlängning som då blir en mer tillgänglig stråk för gående som då kan fortsätta genom Kungsparken mot staden genom Vallgraven. Sista bild, alltså det är det här som ni ställer frågan om samråd. Vi har ju de här två planerna utställda nu för samråd och samrådstiden pågår till den 25 november. Alla planhandlingar finns tillgängliga på webbsidan göteborg.se under plan- och byggprojekt och de finns utställda här intill och sen i L-rummet. Och samråd, alltså avser att ni får ju skicka skriftliga synpunkter till oss innan samrådstiden, alltså innan till och med 25 november. Och då tar vi hänsyn till alla era synpunkter, bearbetar dem och de ligger till grund för eventuella förändringar i detta planförslag inför nästa skede som är granskning och som kommer att ske nästa år. Så. Det var min presentation och nu kan vi ta frågor. Kan man inte få se den här 3D-bilden på schack? Det är det som ni har visat på andra samråd. I den som körningen eller? Ja, precis. Den som du kan så bra. Ja, det är den som. Det är på fel modell eller? Ja. Ja. Kan vi sätta dina frågor? Kan vi vänta lite, ta ner händerna lite. Ni ska få ställa alla frågor som ni vill. Vi diskuterade lite här nu och kan vi göra bara en handuppräckning om vi säger så här, är det någon som tycker att man skulle vilja gå ut och titta på utställningen, diskutera med politiker eller experter vissa frågor? Är det någon som skulle vilja det? Då kör vi här. Var det någon? Var det någon? Där? Ja. Ja, men ett ögonblick. För då gör vi så här nu, att vi fortsätter direkt på det här med en frågestund. Vi kommer att avsluta klockan 8. Och jag kommer då att göra så här att jag försöker så gott jag kan. Jag kommer att skriva upp och ta er i tur och ordning. Och vi uppskattar om alla ställer en fråga. Och sedan så, och det är inte för vår del utan det är för att alla ska få möjlighet att ställa sina frågor. Och jag gör så gott jag kan med en listning och nickar till er att jag har sett det. Sen tror jag bara att kanske vi hade en fråga här om finansiering av tillägg och från protokoll och så. Där tror jag att vi tar den samman sen. Ja. Bra. Men då ska du visa den här 3D-modellen. Så börjar vi med det och sen så tar vi frågestunden sen. Funkar det så här utan mikrofon? Det är bättre ja. Mikrofon. Det är bättre med. Jag ska inte säga så mycket. Den som svarar på frågan tar mikrofon istället då, tror jag. Medan vi väntar där kan jag då säga också att den här samrådspresentationen finns från och med imorgon på goteborg.se så att man kan gå in och titta på den som en film och höra talet också. Den här? Ja. Jo. På Trafikverkets hemsida ligger den ju. Ja, det finns flera filmer. Ja. På Trafikverket.se, om du går in och så kollar du på Västlänken där. Och sedan så finns det, tror det till och med står en rubrik som är filmer. Och vi har även några av dem länkade från Västlänkens sidan på goteborg.se. Men precis allt och det senaste finns i alla fall på Trafikverket.
den längst till höger. Vi ska se var man kan peka. Finns pekaren någonstans? De här sträcken här, de här sträcken är alltså Hagakyrkan. Och här går gränsen där man går in och går in i berg, så det blir bergtunnel igen. Så att härifrån och bort mot andra sidan då av Rosenlundskanalen så är det öppet schakt. Alltså kyrkan ligger, menar du, på berg? Eller? Kyrkan ligger på berg och kommer ligga kvar helt orörd. Vad är det med kanalen? Alltså det gräver ju upp i kanalen. Alltså det är Trafikverket som jobbar med de här frågorna, hur man ska göra under byggskedet, och det finns inga färdiga lösningar. Det finns en järnvägsplan som ska ut på granskning nu i december. Och den visar på ett möjligt byggarbetsmetod och så vidare. Och där säger man att man kan, då man behöver ju under en viss period schakta kanalen, men man kommer ju skapa en akvedukt. Det är en möjlig lösning. Sen kommer ju den här stora byggarbetsschaktet som behöver komma till från, då norr om Hagakyrkan till Skattehuset på andra sidan. Den kommer ju delas upp i etapper. Så byggtiden kommer ju här ske successivt. Och som sagt, kanalen kommer ju, vattenflödena i kanalen kommer upprätthållas via en akvedukt eller någon annan liknande lösning. Sen kommer ju också trafiken här förbi för kollektivtrafik, bilar och gående och cyklister kunna upprätthållas i viss utsträckning. Och det är ett arbete också som pågår fortfarande. Men det verkar väldigt konstigt att trafik och allting ska kunna pågå samtidigt som det grävs en bro. Ja, fast alltså att man måste ju ta sig fram. Hon ställer frågan, hur kan trafiken pågå samtidigt som man gräver ett grop? Alltså viss trafik kommer behöva stängas av, men man måste ändå så kunna ta sig förbi med, som gående och cyklister. Men alltså, man kommer inte kanske gå igenom, tvärs genom byggarbetstrakten, men på sidorna så kommer man kunna ha provisoriska broar för vissa trafikslag. Det var Trafikverket som sa det, och det är en möjlig lösning, men vi har ju inga färdiga förslag på hur trafiken under byggskedet kommer att se ut. Frågan var att på förra mötet, och det var en av Trafikverkets samrådsmöten för fastighetsägarna i Hagaområdet, där sades det att trafiken kommer möjligtvis ledas om via Haga Kyrkogata och Vasagatan. Och det kommer ju behöva göras vissa omledningar av trafik, men just hur färdiga de här färdiga förslag finns inte riktigt ännu. För Trafikverket och Trafikkontoret jobbar på att hitta de bästa lösningarna för det. Hur kan man ha en samrådstid just nu då, när ni inte har några svar på några frågor? Jag kan besvara denna fråga. Vi tar en fråga i taget. Nu tar Sandra och svarar på den frågan som vi fick där, som i och för sig gick lite om mig. Men vi tar den och sen tar vi de som jag har skrivit upp och så hjälper vi till så att vi kan höra allihopa och få svar på det som vi vill ha svar på. Upprepa alla frågor. Frågan var, hur kan vi svara, ha ett samråd om vi inte kan svara på alla frågor? Då ska jag bara berätta att syftet med det här samrådet är att berätta om hur samrådsförslaget för detaljplanerna för station Haga och stationscentralen ser ut. Och de här detaljplanerna behandlar inte hur trafik, alltså Västlänken ska byggas eller hur trafiken ska se ut under byggskedet. De säger hur staden ska se ut när Västlänken färdigbyggt. Och det är ett samråd. Och
De här andra frågorna om hur det kommer se ut under byggskedet, det svarar ju Trafikverket på i sina gransknings- och samråds- under samrådstid och i granskningstiden som kommer i december. Så här pratar vi om hur staden kan se ut när Västlänken är byggd. Och alla de här detaljfrågor kommer ju komma i de här olika skeden som järnvägsplan till exempel. Låt micken gå runt till vad som ska prata. Vi kan låta micken gå runt. Fast det blir stökigt. Vi försöker låta den här frågan istället. Vi börjar här. Vi börjar med dig. Ja, vi har några stycken här sen. Då är vi vid Haga. Och ni nämner själva att det är skydds- och varsamhetsbestämmelser som ska gälla. Och att det är ett riksintresse för kulturbevarande bland annat. Och naturvärden som är viktiga på alla sätt och vis. Jag förstår inte hur man kan väga så att säga de riskerna mot det behovet som ni anser finns idag och även framöver. Jag bor i city och rör mig mycket per cykel. Jag tycker ni överdriver. Det är inte mycket trafik i stan. Det är till och från jobben. Det kan ni arbeta på. Att öka på kommunikation vid till och från jobben. Sen är staden ganska öde. Haga borde bara skyddas och bevaras. Och förr sa man att kyrkorna låg på helig mark och vigd jord. Jag förstår inte hur man bara har mage att dra ett stråk under en kyrka som dessutom är ganska nyrenoverad, även om det är berg, för det kommer ändå bli ljud. Hur har du tänkt dig med det, med gudstjänster och så vidare med ljud? Det finns ett politiskt beslut att vi ska gå ut på samråd, alltså med de här detaljplanerna, och då visar vi på hur vi kan med Västlänkens sträckning så som den ser ut lösa de här områdena, alltså komma upp med uppgångarna och i de här förslagen bevara så mycket som möjligt av områdena. Så vi, här diskuterar vi inte om de här politiska frågor. Nej, men det var inte det. Det var man kunde lyssna. Nu får vi en person från Trafikverket som kan svara på frågor här. Om frågan var vad det gäller buller, så har vi två frågor då. Dels är det under byggtid och dels är det under drift. Och de kraven som vi kommer få på oss under byggtid, de kommer framgå i de beslut som kommer fattas när vi ska bygga. Och vi kommer att ha restriktioner på hur vi får bygga och hur mycket vi får bullra. Och det kommer de visa då de myndighetsbesluten som vi får där. När det sen gäller under drift, när vi är klara, så har vi, redovisar vi också hur mycket som kommer bullra och hur mycket det kommer låta. Och där kommer det också finnas gränser för hur vi ska klara av det. Och de avser vi att klara av både när det gäller byggskedet och när det gäller under drift. Men det handlar om sådana sekvenssvängningar, vad heter det? Alltså alla sådana krav kommer ställas. Och vi kommer ju få visa på att vi klarar av de kraven innan vi börjar bygga och även att vi klarar av dem när vi har en färdig anläggning. Och det kommer vi ju redovisa innan vi startar bygget. Öppet för allmänheten. Ja. Nu ska vi se, nu har vi dig där. Jo, den södra delen på Haga stationsplanen, Haga kyrkogatan, Lilla Bergsgatan. Fick vi höra att det var en transformator som skulle flyttas. Och då undrar jag hur hög den var vid, vart den ska flyttas och om det är Fågelbergsparken som är kvar. Nu skulle jag ha lite av planförslaget, men jag kan ju visa på den här sidan. Ursäkta, kan ni upprepa? Absolut. Men fattar ni? Du kan visa illustrations. Ritningen, backa ett. Frågan var, vad var det för transformatorstation som behöver flyttas i Handelshögskolans kvarter? Och då säger jag bara att det finns en befintlig transformatorstation här i huset idag som behöver flyttas. Och den flyttas ju hit till hörnet
av Handelshögskolans kvarter, så den flyttas inte till Fågelbergsparken. Och den hamnar, alltså tanken är att den ska kunna ligga en del, en bit under marken, för det finns en befintlig varuintag där, så att man ska kunna gräva ner det halvvägs. Den kommer ju behöva sticka upp kanske 1,5 meter. Men man försöker göra den här hörnet och integreringen med stadsmiljön så smidigt som möjligt. Som sagt, den flyttas inte utanför kvarteret, det är fortfarande inom Handelshögskolans kvarter. Jag skulle vilja rulla tillbaka liksom hela historien tillbaka till 2007, alltså när beslutet fattades. Därför att jag har ju alltså under senaste året vuxit fram en massiv kritik mot Västlänken. Och därför förvånar det mig så att man inte i första hand ger utrymme för den debatt som har förts i GP under senaste åren och synligt senaste året. 57% röstade nej till trängselskatterna. 40% av dem beräknar man var nej till trängselskatterna. Jag vill bara säga, alltså, det beror nämligen på, då går man då till de här dokumenten från 2007, så ser man vilka alternativ som man då laborerar med. Och då har man alltså valt Haga, den här sträckningen, Haga Korsvägen. Det var det alternativ som var förbundet med risk för störst skador på väsentlig kulturmiljö i stadskärnan. Det fanns andra alternativ, förstärkningsalternativet. Och det är såna här, alltså det är denna massiva kritik i kombination med också upplevelsen av att Haga, alltså den här Haga-stationen i synnerhet, ger ett sånt enormt ingrepp i vår stadsmiljö och stadskärnan, som är mycket känslig. Och ger så lite. Jag menar, tunnelbanor byggde man vid förra sekelskiftet i miljonstäder. Alltså att göra sådana ingrepp och vinna kanske, det finns vissa beräkningar som säger kanske 1%. Och när ni visar den här kartan på hur ni beräknar hur staden ska växa och var det ska byggas, så är det ju minst där den här Haga Korsvägsträckningen går, Västlänken går. Det mesta är ju på Hisingen. Alltså det finns liksom fler. Man kan säga att oerhört mycket mer. Ja, ska jag upprepa frågan? Frågan gällde att överhuvudtaget Västlänken och den sträckningen som den nu har. Och jag och kanske någon mer politiker satt i kommunfullmäktige då, så att det kan ju passa bra att vi svarar på det. För vi hade ju många olika alternativ. Varför valde vi Västlänken? Varför valde vi den med Korsvägen, Haga och Centralstationen? Och inte Gårdalänken eller förstärkningsalternativet. Eller en annan länk som var till Hisingen. Så det fanns ju olika alternativ och frågan gällde varför valde vi just denna. Och egentligen tycker jag att där är den största bristen i politiken, att vi inte har lyckats kommunicera det. För att det är inte så att vi tog något som vi tyckte var dyrt och dåligt, utan vi tog det som vi tänkte långsiktigt blir en bra lösning för göteborgarna, ni som är här och de som är lite yngre än oss. Vi tänkte framåt, så är det. Och vi, egentligen vet jag att det här med Hisingen med, det tyckte vi nog alla var det bästa. Men det var väldigt, väldigt mycket dyrare än alla de här andra förslagen. Jag kommer inte ihåg hur mycket dyrare, men det var väldigt mycket dyrare. Västlänken är första steget, kan ju låta lite konstigt när det är så långa tidsperspektiv. Det är första steget för att bygga ut underjord även till Hisingen, även söderut. Så att det är liksom steg ett i en, där Hisingen kommer med, som var en av dina frågor. Sen vet jag inte någon som kanske kan beräkningarna, men med de här stationerna så kan folk pendla in direkt eller pendla ut direkt till Borås, Alingsås, Kungsbacka. Man förstorar ju regionen. Så att istället för att alla kommer till flaskhalsen Gårda stationen skulle det kunna bli då, och alla ska trängas klockan 7-9 där, så sprider man ju ut människor. Och det var, jag tror det är 100 000 plus 120 000 som antingen bor eller jobbar i, som man når med de här stationerna. Så Haga, även om du tycker att det får man når där, så når man ju till
över till Hisingen med båten till exempel. Du når upp till Chalmers och Sahlgrenska ganska lätt. Kanske ett byte, lite smidigt förhoppningsvis. Men du når ganska många arbetsplatser även om det inte är precis intill havet. Du får gärna lägga till vad du vill. Tala om vad ni heter och vilken parti ni kommer från. Jag jättegärna det. Jag vet inte varför du är så arg. Ja, jag sa vad jag hette och Karin får jag säga. Karin Fleijer, Miljöpartiet den gröna. Karin Fleijer. Och jag heter Ulf Kamme, också Miljöpartiet. Jag tänkte när du pratade om personen, vad jag förstår så är beräkningen på Hagastationen ungefär 20 000 av- och påfarter per dygn när den är fullt utbyggd. Du skakar på huvudet, men har du någon bättre beräkning i min fråga då? Ja, det var tidigare i veckan en utomordentlig artikel på debattsidan i GP och två ledande. Ja, och det är något du skrev. Det skulle vara de som skulle åka ut till Haga och de tyckte att det var ett mycket djupiskt alternativ i Västlänken. Om man helst skulle bredda den här vad man kallar för Västra stambanan. Att det som behövs. Det har, alltså bygger ju kollektivtrafiken i Göteborg. Det är, vi förstår också att man behöver utveckla infrastruktur. Vi förstår det. Men vi tror mycket mer att man bygger ut kollektivtrafiken i Göteborg. Och man vinner inte så mycket. Om det är 20 meter, det var ju långt det tar att rulltrappa upp och ner. 20 meter var också väldigt långt. Frågan är, vinner man några minuter? Eller blir det som i Hallandsåsen? Ett sånt där projekt som passar och där man har vunnit 3 minuter. Men allt det här är ju saker man kan prata väldigt, väldigt länge om. Det är svårt att svara kort. Så jag hade gärna tagit ett samtal med dig sen efteråt. Men om man ska försöka bena ut det. För det första, när det gäller miljöpartisterna i Lerum, så det de beskrev som de önskade sig var faktiskt väldigt mycket just det som Västlänken kommer att göra. Och det som är förutsättningen för att bygga ut kollektivtrafikens spårbunden kollektivtrafik, det är att man kan hantera situationen inne i Göteborg. Som det är idag så är sexstationen helt överlastad. Man måste göra någonting annat. Och det är därför vi pratar om olika alternativ. Man kan tänka sig olika alternativ. Och fördelen med Västlänken som den ser ut är att den har 3 stationer, just som jag säger, för att man inte skickar in alla som kommer med tågen in till Göteborg till ett ställe där man måste ha en väldigt stark lokal kollektivtrafik då. Utan man kan utnyttja kapaciteten i hela systemet på ett helt annat sätt. Vi fick också den frågan förut om vilka exploateringar som faktiskt blir runt Haga. Det blir ju ingenting just i det detaljplanområdet såklart, för det är ju mitt i, förutom Handelshögskolans ombyggnad, det är ju mitt i Haga och den känsliga delen. Men som vi nämnde här, Norra Masthugget ska ju bebyggas, alltså det som är ovanpå, eller vid utfarten av Götatunneln, där Stenaterminalen, Danmarksterminalen ligger idag. Nej, inte för min skull om någon vill se så, men ni vet ju var Stenaterminalen ligger. Och överfarten till Hisingen med Älvsnabben är också därifrån. Hela Järntorgsområdet kommer att byggas om med väldigt mycket mer, både bostäder och kontor och så vidare. Ja, och så kan man fortsätta räkna även åt andra hållet. Sahlgrenska, där pågår ett stort arbete för att utveckla Sahlgrenska och forskningsarbetet på Medicinaberget med, nu kommer jag ihåg huvudet, över 100 000 kvadratmeter arbetsplatser. Och uppåt Guldleden kommer det byggas, alltså inte i Guldleden utan vid det som heter biomedicinska forskningslaboratoriet där, den sidan. Alltså där finns det en massa utvecklingsplaner också som man går väldigt lätt, som också Karin sa, från Hagaterminalen med ett byte eller med en cykeltur på de här lånecyklarna till exempel som väldigt många använder. Att det inte finns ett behov av en station, det tror jag är fel. Jag tror absolut att det finns ett behov av en station. Sen så att den ligger just där, det handlar om att det är där som det är möjligt att komma fram. Man kan inte göra 90-graderskurvor med järnvägsräls. Man måste ju fortsätta en bit framåt från stationen, centralstationen, och så måste man göra båg runt. Och då vill man inte lägga den innanför vallgraven utan utanför. Hade man kunnat göra det kanske vid järnvägen hade varit ännu bättre, men det funkar inte på det här bra. Alltså det är hela tiden i det avvägna vad som går att göra, vad som fungerar och vad som är bäst.
När det gäller kyrkorna så har jag respekt för att man känner sig att det känns jobbigt att gräva i och runt kyrkor. Men jag vet samtidigt, nu får ni rätta mig om jag har fel, men Citytunneln i Stockholm går under, tror jag, 11 kyrkor. Tunnelbanan går också lite under kyrkor. Alltså, det är inte så att det är någonting som aldrig har gjorts eller som vi vet kommer gå dåligt, utan vi är ganska säkra på att det kommer att kunna gå bra. Det är ju själva utgångspunkten för alla sådana här beräkningar, precis som trafikverket. De är ganska vana vid att få stränga regler för hur det ska bli när det blir klart under arbetsperioden. Sen var det någon fråga till här som vi var inne på som jag tappade bort här nu. Ja, det är många fler kvar, så då stannar jag där. Bra, tack. Ja, men Folkpartiet, jag och Socialdemokraterna sitter som ordförande i byggnadsrådet. Jag var också med 2006 när det beslutet togs. Jag tycker Karin beskrev det ganska bra. Det som fanns i beslutsunderlaget också, det var en utredning från Chalmers som hade tittat på att i det här området, i de centrala delarna av stan, så ligger en tredjedel av arbetsplatserna för hela regionen, och då hade man också pekat ut var bor de någonstans. Och det var Chalmers som har gjort det underlaget, så att säga. Och så tänker vi då, med den första bilden vi såg är att stans utveckling ska bli 150 000 till göteborgare. Vi ska ha 60-70 000 nya arbetsplatser. Och det var de underlagen vi hade när vi tog det beslutet. Så det egentligen ska jag säga, det var Ulf lite inne på här, att egentligen ville vi ju att det skulle gå till Järntorget, för det är en av våra stora knutpunkter. Men då hade vi fått riva kvarter, och det var det som gjorde att vi hamnade här i vårt. En av boende på Hagens kyrkogatan 16, ordförande i bostadsrättsföreningen där, har haft möte. Nu får jag bara ställa en fråga, men det blir egentligen en stor fråga. En stor fråga ställer jag nu. Det handlar om att nu har vi fått veta hur det kommer att se ut ovan mark om hur många år. Det är en delfråga av min stora fråga. Alltså, vad är det för perspektivet då? För det vi inte har fått svar på, och som jag tycker man behöver få svar på, det är det ni inte visste 2006, det vi inte vet idag. Det är sidoeffekterna av denna transaktion i Haga. Jag vet inte om någon kan svara idag på bullernivå under byggnationen och hur det kommer att vara för trafiksäkerheten där. Hur det kommer att vara den dagen vi ska ha de här tågen farande i den här delen här. Jag vet ingenting, jag försöker förhålla mig till hur de här schaktningarna kommer att se ut. Jag tror inte det finns en sån här stor schaktning i hela Europa faktiskt, om man tittar efter hur det kommer att se ut i den här delen. Och hur många år kommer vi att leva med den här schaktningen och den här trafikomläggningen? Sen handlar det om det här med rustbäddarna och grundläggningen som våra hus står på idag, som bor här och nu. Det påtalas ju om att den dagen vattnet sjunker, man börjar gräva, så kan de här rustbäddarna torka och husen kan börja röra. Vi har haft folk som har borrat i vår källare nu för att försöka förstå om vårt hus ska kunna vara helt i princip den dagen det kanske sjunker rätt in här. Jag tycker att det valet vi gjorde då, det var mycket intressant, för det såg väldigt snyggt ut på kartan. Och man tänker sig att här behöver vi inte riva några hus, säger Socialdemokraterna. Ni säger att det här ser ganska snyggt ut. Miljöpartiet försöker förhålla sig till miljön på något sätt och som människor här. Men ingen vet egentligen vad som kommer hända den dagen man börjar gräva. Och det undrar jag över. För då tänker jag så här, det är ju priset. Och så säger vi att vi har två riksintressen. Det ena är alla fornminnen som ligger här, det är kyrkorna, det är hela miljön, det är alla husen. Det är det här. Och så har vi ett annat riksintresse, säger du. Och det är riksintresset med en tunnel. Det ena riksintresset finns här liksom, det kan vi liksom inte gräva upp och flytta på. Det andra har vi val att lägga någon annanstans. Bra! Det tycker jag är jätteintressant. Det är en sak som känns för mig då, på gränsen, det är mycket odemokratiskt. Du säger till oss här, det ni ska få reda på nu, det är hur det kommer att se ut om 20 år. Det är ni
jag läser här så står det så här. Syftet med detaljplanen är att medge en utbyggnad, möjliggöra en utveckling, möjliggöra underjordiska anläggningar, säkerställa stadsbyggnadskvalitet. Jag trodde vi satt här för att göra detta. Medan du säger till oss att nu får ni se hur det ser ut och du frågar, kommer den här grönskan att vara här 2025? Jag tycker att det här är en jättestor fråga. Sidoeffekterna av att du börjar gräva. Och jag tycker inte jag har svar i det överhuvudtaget. Och jag har gått igenom nästan alla handlingar nu på datorn. Det är ingen som kan svara. Buller, det är ingen som kan svara. Och Haga Kyrkogata 16B kommer att kunna se helt ut efter stadsdatan. Och sen pratas det mellan raderna om att det skulle kunna bli någon stor trafikhistoria här med bussar och taxibilar och parkeringsplatser. Och så insinuerar man att man ska knälla ut utanför 7-Eleven på Haga Kyrkogata. Och så ska man promenera ner och så ska man kunna gå ner där och så ska man ställa bilen någonstans. Alltså det är något osakligt, något svårt tycker jag på förhållande till. Och då, det skulle jag vilja säga nu. Och den stora frågan är, vilka sidoeffekter blir av att ni greppar? Och det skulle jag vilja att ni svarar på. Jag kan svara på de frågor som handlar om själva byggnationen och det som Trafikverket ansvarar för. Och när det gäller nivåerna för buller, vibrationer, så kommer vi få de restriktionerna ifrån bland annat Länsstyrelsen som kommer sätta det som villkor. Att vi ska visa då innan hur mycket vi får bullra under och vilka tider vi får bullra, vilka tider vi får jobba, vilka tider vi inte får jobba. Likaså i driftsskedet kommer det också finnas krav som vi kommer vara tvungna att visa på att vi kan uppfylla dem. Din andra farhåga när det gäller grundvattensänkningar för era fastigheter så kommer det vara samma sak där. Vi kommer också där ha starka restriktioner på att vi, vad vi får göra och inte göra. Och där kan man säga att i stort sett är att vi inte får påverka grundvattnet. Och det kommer vi också se till att inte göra under byggnationstiden och även då efteråt. Efteråt så kommer vi ha en tät tunnel så då kommer vi återställa den befintliga miljön som är. Och under byggtid så finns det olika sätt att klara av det här på. Bland annat så jobbar vi mest med torra anläggningar, vi har torra sponter, vi har torra gropar som vi jobbar med då. Det finns också återinfiltration. Det finns en rad olika tekniska möjligheter att klara de krav vi får på oss. Det tredje påståendet är frågan, utan det var en fråga om det här har gjorts någon annanstans. Ja, det har gjorts och görs på många ställen runt om i världen och i Europa. Motsvarande byggnationer är inte unika på något sätt. Och det är klart att vi tar även med oss den erfarenheten som finns från de här olika byggnationerna som pågår och som har gjorts. Och det kommer vi fortsätta med framöver. Nu har vi 3 år på oss fram till en planerad byggstart. Om processen går som vi tror på så kommer vi ha en byggstart i början på 2018. Den tiden som nu är då drygt 3 år, den vi kommer använda tillsammans med staden, trafikkontoret och alla intressenter ta fram de planer som behövs för trafik och alla andra saker som behövs visas för att vi kan visa på att hur vi ska kunna bygga detta på ett säkert sätt. Det vi gör nu det är att i början av december så ställs järnvägsplanen ut på granskning. Då har ni också möjlighet att lämna synpunkter på järnvägsplanen. Och där ingår det även då där vi visar på ett sätt att klara av att bygga det här. Då. Sen hur lång tid det här kommer vara öppet eller byggnationen ska pågå. Planen är ju att det ska vara klart till 2026. För öppnande, hela den tiden kommer inte pågå byggnation i form av ett öppet schakt. Utan vi kommer ju de sista åren behöva ha tid på oss att göra installationer. Vi ska bygga en järnväg in i tunneln med en hel del installationer. Så någonstans exakt när vi börjar, men någon gång från 2018 till 2024-2025 kommer det pågå byggnationer här. Sen om det kommer vara under hela tiden och vilken omfattning, vilka saker som öppnar när, det där kommer vi då som sagt att kunna visa innan vi startar bygget då, om drygt 3 år.
Övriga frågor tror jag nog var mer politiska frågor. 400-årsjubileet. Var det någon fråga som riktades till oss mer? Ja. Jag tyckte det var ganska detaljerat som du frågade och kanske fick svar. Nej, jag inte fick svar. Nej, utan jag får bara vi ska försöka göra så att det blir bra. Det finns ju normer. Men man vet inte. Det här vet man inte. Stora träd är en av saker som jag tycker är väldigt svårt när man tar bort. Jag började som trädkravare en gång i tiden så att det ligger varmt om hjärtat. Men då har jag hört att i Göteborg så besöker man Holland och Tyskland när man faktiskt flyttar stora träd. Man vet hur man gör det. Så i viss mån kommer man att... Nej, jag har inte detaljkunskap, men man försöker i alla fall att bevara så mycket som möjligt där. Sen blir det ju en nyplantering i viss mån, men det kan inte... Jag tycker känslomässigt så är det svårt med stora träd. Men man försöker att ta hänsyn till det så gott det går. Det är min uppfattning. Ja, många frågor tar jag liksom, så vi försöker vara lite snabba om det går. Vi ska se hur vi kan ta den här frågan. Nej, den skippar vi. Du hade en fråga. Ja, mycket av vad jag skulle säga att det har redan ställts där. Men jag tänker på en station vi inte har talat om och det är Korsvägen. Vad som framgick i tidningen var att det kan bli vibrationer bort till Götaplatsen. Och då tänker jag på vad vi har för institutioner där. Det är inte så roligt om det blir vibrationer i rummet där. Och tänk på vårt unika konserthus som är byggt så väldigt väl för en perfekt ljudnivå. Men bara risken att det kan hända tycker jag är nog för att lägga ner en station med Korsvägen. Ja, Korsvägen är också en av stationerna här. Just idag så försöker vi fokusera på stationscentralen och station Haga. Det såg ut som att Mikael hade något kort att säga om hur Korsvägen kan fungera. Det är samma svar som jag försökte förmedla tidigare då. Alltså, givetvis så är det som så att det finns känsliga byggnader och det finns känsliga funktioner där borta. Och det kommer ju ligga med i den bedömning man gör när man sätter de restriktioner på hur mycket det får börja vibrera både under byggtiden efteråt då. Så att det kommer finnas klara regler på det innan vi startar. Och jag kanske glömde säga mitt namn, jag heter Mikael Larsson och är alltså från Trafikverket. Jo. Ja, vi har ju legat en liten, jag har många frågor men jag kan koncentrera på en nödvändighet eller nyttan överhuvudtaget med Hagastationen. Om man tittar på den första skissen som du visade här för en timme sedan om hur stan ska utvecklas så stod det där då behovet och det stod också vilka resandeströmmar och boendeströmmar som det här skulle betjäna. Om man tittar på det som man hittar på hemsidan över hur planförutsättningarna, kravspecifikationen för det här en gång var, så är det helt andra siffror. Det är sexsiffriga siffror för behov och boende. Och nu är det plötsligt halvering utav behovet för att göra den här västlänken. När man tittar på den siffran du nämnde idag. Och då frågar man sig, är det lika angeläget då att göra det här? Eller det kan få ännu mindre siffror så småningom när vi har tittat lite närmare. Just nu har de blivit halverade minst med tanke på det som står i kravspecifikationen ursprungligen och det som nu står här idag. Ja, alltså de siffrorna jag visade det är prognos fram till 2035 ungefär. Västlänken kommer ju fungera i åtminstone 100 år. Och då är vi framme på 2125 ungefär. Och utvecklingen kommer ju sannolikt fortsätta. Det är svårt att stoppa folk från att flytta till storstadsområden. Ja, men man kan ställa krav på att man inte använder bil utan att man cyklar och går och tar de färdmedel som finns. Vi måste börja samtala om hur vi ska ta oss framöver. Vi kan inte tillåta bilismen på detta sätt. Vi
Vi har en talarlista. Ja, men ibland kan man ta ordet. Jag har en lite detaljerad fråga angående Handelshögskolan. Ni har inte vid något tillfälle nämnt att han kom i den här delen som ni kommer att kunna exploatera. Överexploateringen, att han kommer att rivas. Det har ni inte nämnt en enda gång. Och det tycker jag är lite märkligt. Och lite sorgligt också att den ska rivas. Men vad ni dessutom inte har gjort det är att ni inte angett någon högsta byggnadshöjd. Utan det är en väldigt luddig skrivning i det här. Du undrar jag varför. Anledningen att vi inte har, jag försöker besvara din sista fråga, att vi inte anger den högsta byggnadshöjd är att vi har just en arkitekttävling på gång där 6 internationella arkitektteam tävlar om en vinnande förslag för skolan. Och där kommer vi då se vad som är mest lämpligt. En jury kommer bedöma förslagen och se vad som är mest lämpligt för övergivningen och kulturmiljön. Och därefter kommer vi kunna sätta med begränsningar i detaljplanen, alltså inför nästa skede, inför granskningsskedet. Nu är jag själv arkitekt, jag vet att det är väldigt sällan man inte anger en byggnadshöjd. Jag är väldigt förvånad att ni just här, ni har väldigt luddig skrivning att det ska anpassas detaljerat. Det ska anpassas till omgivningen och till också de omgivande byggnader. Ja, precis. Och då är Handelshögskolan till hög. Ja, det finns ju olika höjder där och det finns olika höjder angränsande, alltså grannhusen på andra sidan Haga kyrkogatan. Och det är en uppgift som de här arkitekterna måste lösa, hur det här förhåller sig på bästa sättet. Och sen tänkte jag bara säga att ja, det var olyckligt att jag inte sa att det är ju för att det här byggnationen ska kunna ske, då måste det låga tegelhuset rivas. Och det är en avvägning som man gör nu här i detaljplanen där vi har ju samtalat med våra byggnadsantikvarier och stadsmuseet. Där vi bedömer att den här lösningen att komma med en uppgång i Handelshögskolans kvarter är bättre än att komma in i miljön i Vasagatan. För att komplettera en liten sak där så är det så att imorgon, så nu ser jag inte det här, det är lite konstigt, men imorgon så äger det rum ett möte på Handelshögskolan som Akademiska hus har kallat det. Du informerar om det? Bra. Du kan säga det ändå. Ja, det är Akademiska hus har alltså kallat till ett möte för att informera om arbetet med arkitekträkningen och så vidare då, för de närboende. Klockan 6 tror jag att det är. Ska vi se, vi hade någon mer än längst bak och hade det där också. Jag har en fråga som anknyter till uppgången i Handels. Det nämndes att huvuduppgången vid varje station ska betalas av Trafikverket, om jag fattar det rätt, eller? Jag kan svara på det. Vilken uppgång är då huvuduppgången från Haga station? Och vem ska betala den? Handelshögskolans nya hus? I den järnvägsplanen vi lägger fram nu från Trafikverkets sida så redovisar vi också att alla uppgångar har ett form av byggnad ovanför sig. Om ingen annan bygger någonting där så kommer Trafikverket bygga en form av stationsbyggnad. Byggnad som tar hand om de funktionerna som behövs för att våra resenärer som kommer från stationen kommer ut i staden. Det som sen pågår är att om man utvecklar det här och har utökade resenärsfunktioner, alltså utökade funktioner i form av andra funktioner som pressbyrån eller någon sån här sak, så är det oftast andra aktörer, till exempel Västtrafik, som står för det här. Och då kan det vara som så att det är Västtrafik som kommer att ansvara för den här byggnaden. Som till exempel den mittenuppgången som kommer att göras på centralstationen. Ja, du kan nästan visa den där om nu, som ett exempel. Vi redovisar alltså en byggnad i järnvägsplanen som är fyrkantig i den här omfattningen. Vi redovisar även byggnaderna eller
trappgångarna i väster och borta i öster. Och det är så stora de skulle bli om det inte byggs någonting annat. Det som kommer ske här, är speciellt här borta i den östra uppgången som ligger längst upp i villa då, är ju att det kommer bli någon form av högre byggnation ovanpå. Då kommer den integreras i den byggnaden. Och där kommer då ägas, i det här fallet äger ju Järnhusen här marken, så det är troligt att det är Järnhusen som kommer äga själva byggnaden. Men om det inte är det så har vi fullt, och det är med i våran budget också, att bygga de här byggnaderna om ingenting annat. Ska jag tolka det då som att Akademiska Hus står för överbyggnaden? Det stämmer. Det är ju ett samarbete då mellan Akademiska Hus och Trafikverket och en fördelning då av, det blir en tredje fastighetsbildning. Men Akademiska Hus vill utöka sin verksamhet och då gör det man det tillsammans med Trafikverket. Som sagt, alltså, i Haga är det högst troligt att det är Trafikverket som kommer ansvara för den uppgången som kommer på Posterviksplatsen. Det är ju så det ser ut idag. Och den som kommer i Kungsparken, där har ju Västtrafik för ambition att bygga och förvalta den. Eftersom där finns det en möjlighet att ha en resenär, alltså resenärservice, någon slags bestbyrå för de här vitesresenärerna. Men det är ju som sagt, det är ju planer som, alltså diskussioner som pågår. Ja, det här gäller den, vad jag upplever, den skriande bristen på öppenhet i projektet Västlänken. Och jag har faktiskt förberett det här till Ulf Kander när jag kom hit idag och har ett lustigt sammanträffande att han kom fram till mig nyss och sa att jag fick filma. Jag vet inte om han har något att dölja här, men jo, tillsammans med ett par personer så begärde jag ut mejl i ett projekt som har nära anknytning till Västlänken av Martin Öbo som är vice direktör på fastighetskontoret om inte har fel. Och det här var väl ett dussintal mejl och till svar fick vi att vi fick inte ut ett enda mejl. Mejlen hade antingen raderats eller så var det sekretess, och det här var kommunikation mellan Martin Öbo och Pihab och även mellan Martin Öbo och polisen. Då försöker vi igen. Jo, och vi träffade faktiskt Ulf Kander och gjorde en intervju med honom och diskuterade just Martin Öbo och fastighetskontoret och en godtycklig sekretessbeläggning, och vi fick till svar att Ulf Kander skulle titta på det här, men vi har inte hört någonting sedan dess, så det var ganska länge sedan. Och det här leder lätt till misstankar om korruption, sådana här saker. Det är inte bara jag som har det, många jag har talat med som har det. Vi har begärt ut kostnader för detta projekt och man har fått till svar att det är ett arbetsdokument. Om man tittar på det här projektet i Stuttgart som många har talat om, så var det stora protester och det ledde till att man tillsatte en oberoende granskningskommission. Man la ett moratorium på, man stoppade bygget helt enkelt, gick igenom allting, hade medling, till och med en folkomröstning. Jag har inget mot projektet som sådant. Hade det varit transparent för mig så hade jag varit helt nöjd med det, va? Och även om jag kanske inte håller med om projektet som så, att det är en stor förtjänst, så hade jag inte haft något. Men det här att man hela tiden duckar för de svåra frågorna och inte vill. Man lämnar inte ut, dock det här gällde bergtäkten på Adolfsberget. Man ska alltså använda sten därifrån till Västlänken. Och man flagrant, alltså man bara säger det är sekretess. Eller så har de raderats med den, har vi hört något sånt. De var inte ens 6 månader gamla med den. Och det här var alltså en av de högsta i förvaltningen i Göteborg. Och ja, jag tycker, det här kanske drar ut på tiden, men jag tycker det här är ett samråd och att ni hela tiden kallar detta för frågor. Det här är,
det här är, vi har precis samma rätt som er att höja våra röster. Och hur som helst i Stuttgart så kom man fram till en slutnota på det här projektet på 4,7 miljarder euro. Och för det så fick man, hör och häpna, 35 km tågtunnel, 58 km spår. Restiden till flygplatsen kortas ner från 30 minuter till 8 minuter. Och summan här verkar gå över den summan. Och vad får man för pengarna här? Man undrar ju, vad betalar vi för? Går saker och ting rätt till med historien som finns i den här staden med mutor? Och ni som inte vill säga någonting, vad ska vi tro? Det är ju en ren skandal. Det här är ju något, ett historiskt fullständigt misslyckande för demokratin i Göteborg. Ryck upp det! Det var den som gillade på det i alla fall. Nu har vi en lång utläggning där som handlar om en helt annan sak. Och jag kan bara säga att det du antyder och insinuerar, det stämmer inte alls när det gäller det mot mig. Vi kan gärna prata vidare om det, och de som stannar kvar så kan vi prata om det så. Men det hör inte hit, tycker jag. Sen när det gäller det som du också någonstans säger, att Västlänken skulle vara ett projekt som inte är meningsfullt eller lönar sig, så är det också en jättediskussion som man kan ha. Folk har olika uppfattningar om det är bra eller inte. Och när det gäller hur projektet har skötts, så finns det alla beslut tagna i demokratiska församlingar. Men vi vet också, jag vet och tycker, att inledningen på projektet som var bak i början på 2000-talet hade en massa svagheter. Att det fanns överenskommelser som var tveksamma och sånt. Och det är inte så lätt att göra någonting med det nu, tycker jag. Ja, alla dokument som de har blivit bättre för att lämna ut har de lämnat ut. Och det har inte med det här ärendet att göra, vad jag vet. Eller har det det? Nej, men vi pratar ju om Västlänken nu, så vi kan väl prata om det. Ja, fast du går utanför gränsen. Vi kan prata om de frågorna efteråt, och vem som vill ställa på för att göra det. Ja, men är det någon handling om Västlänken som du inte har fått ut, som du har begärt ut? Ja, men tala om vad vi ska göra för att säkerställa. Ja, det här är ju ett sätt. Det här är ju inte samrådet heller, som du sa, utan det här är information om samrådet. Okej, då? Varför är budgeten en minnesanteckning? Hur i helvete går det till? Vilket är en minnesanteckning? Ja, men det har ni ju på GP, för fan, det står ju där att det är minnesanteckning. Nej, det där är ett fullständigt missförstånd. Just det, var någon som frågade om det förut också, kan jag passa på att svara på det. Vi hade ett presidiemöte där Martin Öberg berättade om information, gav oss information om ett samrådsmöte där vi inte var, där han var. För staden, som en del av staden. Och då kom en siffra upp att hela västsvenska paketet eventuellt kan dra över med 2,5 miljarder. Men det var extremt osäkra siffror. Man visste inte riktigt om det kunde bli mindre och så vidare. Och då pratade vi också om den hela Västlänken, som sannolikt kommer bli billigare än projekterat. Och Martin missförstod det. Och han sen fått backa på det. Så att just själva Västlänksdelen kommer inte att kosta mer än vad den är projekterad för. Det är den information jag har nu. Och har ni någon annan information som skrattar och är glada, så får ni gärna medla den. Och Trafikverket får gärna kommentera det också. Jag vet inte om ni har någon annan. Det skrattar inte. Ja, men det är framför det andra som gör det. När det gäller kalkylen, så kommer vi som sagt på i december, så ställer vi ut järnvägsplan på granskning. I järnvägsplanen finns det också en redovisning av kalkylen, och den kommer redovisas då där. Att den används, att du nämnde ordet arbetsmaterial, ja, det har varit ett arbetsmaterial och är ett arbetsmaterial. Den produkten vi tar fram nu och som du går ut och granskar, och går ut och granskar till allmänheten och till myndigheter, det är järnvägsplanen. Och i den så finns det också en redovisning för vad det här kommer att kosta. Och jag har inga andra uppgifter idag heller än att den uppgiften som förut har sagt 20 miljoner i 2009 års värde är det som gäller. Och sen miljard, ursäkta dem, 20 miljard. Ja, vi kan ta den sen. Jag tänkte bara ta upp den väldigt viktiga frågan som du tar upp med öppenhet och transparens. Och
den tycker jag är extremt viktig i den här stan efter vad vi har sett har förekommit. Och jag tror vi alla är lika förtvivlade över det som kom upp i Uppdrag granskning och så liknande. Och det kan man säga byggde på en kultur av förtroende som inte höll. Och efter det så har jag suttit som ordförande i upphandlingsbolaget och alla här vet att det går en finkamning över hela stan. Vi börjar närma oss nästan kontrollsamhälle istället och där vill vi inte heller landa. Men det görs ett väldigt, väldigt grundligt arbete för att det inte ska finnas kryphål med personliga relationer och sånt där, utan att man har kontrollstationer. Så att där händer det jättemycket. När det gäller transparensen och öppenheten så tycker jag det är toppen att ni är här och visar ert engagemang och tycker att den här stan kan steppa upp sig ett steg. Vi har många samråd och sådana här saker, men vi kan behöva mer. Och jag tycker den största missen det var att inte kommunicerades varför valde vi det här alternativet och inte någon av de andra. Så det är jag väldigt ångerfull för att inte det kommunicerades bättre. Jag tror att jag får gå på talarlistan här nu och vi har väntat väldigt länge. Ja, jag väntar gärna tills det är så. Jaha, okej. Ja, nu börjar jag igen. Jo, där vid Hagastation då, man kommer ju alltså då att gräva i alldeles in till mark som är skyddad. Jag undrar hur ni säkerställer dessa här entreprenörernas kompetens. Jag har ju sett att bara man ska gräva ner en kabel så lyckas man inte med detta enkla uppdrag utan att gräva sönder Alléns träd. Min konkreta fråga är, hur kommer ni att säkerställa och hur kommer ni att förvissa er om att detta arbete går till på korrekt sätt? Ja, det var mycket detaljfrågor när det gäller byggnation. Det är det arbetet vi ska se till att göra nu de här 3 åren framöver. Vi går in i den fasen nu att vi ska ta fram förfrågningsunderlag med de krav och förutsättningar som ska gälla för de olika entreprenörerna som ska vara med och bygga Västlänken här. Och där kommer vi då ställa hårda krav på dem att klara av vissa saker. Under vibrationen har vi pratat om sådana här saker som du pratar om nu och andra saker också. Så mitt enda svar till just nu är att vi kommer sätta krav och vi kommer följa upp att kraven följs. Ni kommer alltså att kontrollera att de efterlevs också, inte bara säga att de här kraven gäller och så här, inte bara på plats och se. Självklart, vi följer upp dem, självklart. Nu är det så här, vi har ungefär 7 stycken till på talarlistan. Klockan är 8, eller ett par minuter i. Jag vet inte om vi ska, om vi försöker ta dem lite snabbt om 7 och så försöker vi avsluta 15 över. Kan det vara okej? Men då får vi vara lite snabba. För att det börjar ta slut med luft och allting här, så det är också för att vi alla ska orka med. Jo, det finns ju en väldig massa frågor kring ett sånt här projekt. Och Riksrevisionen till exempel har ju gjort en utvärdering av lönsamheten, kommit fram till ett minus på 10 miljarder plus ökade kostnader på 30 miljarder i förhållande till de här 20 som nu gäller som Trafikverkets norm då i 2009 priser. Så att, och inledningsvis så hörde vi också här om att folk kommer att öka här i stan under överskådlig framtid. Jag var jobbat på Stadskansliet en gång i tiden och kom in precis i ett läge när folk började minska i den här stan. Och det hängde samman med då att man att helt enkelt konjunkturen blir sämre. Och i det läget så hade man börjat bygga Angered och det blev tomma läge. Min slutsats från denna lilla utläggning är att alla de här antagandena och prognoserna är väldigt osäkra. Och det finns till och med en före detta trafikdirektör som
kostnadsberäkna Hagastationen. Och han kom fram till 13 miljarder när han skrev en debattartikel om detta. De här 13 miljarderna, om de är 10 eller 7 eller så, spelar inte så roll. Men nyttan av de här pengarna undrar jag lite grann över hur ni ser på. Att bygga någonting i centrala stan för cirka 10 miljarder. Det måste ju finnas någon slags lönsamhet i detta. Och sen finns det också en massa effekter av miljökaraktär under byggtiden som påverkar vår utsläpp. Och vi har en miljöstrategisk plan i Göteborg som säger vissa saker. Och då undrar jag, hur lång tid kommer det ta att hämta in alla de här utsläppen som sker under byggtiden i förhållande till den miljöstrategiska planen? Jag ställer den frågan speciellt på till miljöpartisten. Den sista frågan först. När det gäller klimateffekterna, tänker du på utbördan av byggnationen, så är, var det, har det funnits väldigt felaktiga uppgifter ute med också om jättelånga tider. Och vi pratar om, jag är inte säker, jag minns inte i huvudet, men jag tror att det är 7,5 år vi pratar om. Man läste underlaget felaktigt och drog slutsatser av tabeller utan att ha koll på det. Och gick ut och pratade med om 60 år och 90 år, vad det var vi sa. Så är det inte. Utan det är mycket kortare tid. Kan du visa på det? Ja, det kan jag göra, men jag kan inte göra det nu, för jag har inte det med mig. Det finns underlag för det. Det har jag gjort absolut. Och ge mig din mailadress så ska jag se till att du får det underlaget. Det var en nolla fel. Sätter man nollan lite fel, då blir det en 10 potens fel. 6 istället för 60, så att säga. Så att det var en felläsning, tyvärr. Det är synd när det går ut i media, men så är det. Jag kan inte det i huvudet. 241 000 ton. Det är Vägverket. Okej. Det där med att det är svårt att göra prognoser om hur det ser ut i framtiden, det, så är det. De siffrorna vi hade 2006, hur mycket stan skulle öka i befolkning. Och då tittar man på hela regionen, och då var det 8000 i hela regionen som befolkningsökningen skulle vara, som man tänkte sig. Och då var det 4,5 i Göteborg. Förra året var det en ökning på 7,2. Så det är jättesvårt med prognoser. Men det kan ju slå åt andra hållet också. Och därför sitter vi som vi gör nu med för lite bostäder och så. För att det gjordes fel prognoser 2006. Det ska man ju också ha med sig. Så det är svårt att göra prognoser. Och hur konjunkturen blir och sådär. Och nollräntor och allt vad vi har idag. Vad tar det vägen? Det vet vi ju inte. Men det är det bästa vi kan göra idag. Jag bor på Haga 20-gata 16. Och jag undrar, var ska all trafik på Sprängkursgatan ta vägen om man stänger ner den? Och på Haga 20-gata ska det ju då bli ett gångstråk ner. Jag förstår inte det. Och sen tänker jag också i Hagaplan att man ska flytta träd. Men har ni varit där och sett hur stora träden är? Jag kan svara kort på din fråga om Sprängkursgatans trafik. Alltså avsikten, nu pratar jag inte om underbyggnationen, för den planen finns inte. Avsikten i det förslaget som vi ger nu, alltså det är ingenting som är färdigt fastställt, är att vi stänger i korsningen, vi stänger inte trafiken hela vägen ut. Alltså Sprängkursgatan fungerar som den gör idag, och Parkgatan har också biltrafik som den har idag. Så meningen är att istället för att köra här i korsningen och stanna i trafikljuset och ha den här krångliga situationen, att för att ta sig in mot stan göra en köra här runt och iväg,
Så det blir en lite längre körväg för de som ska in mot stan och tvärtom. Men det blir en mycket bättre situation i korsningen både för kollektivtrafik och gående och cyklande. Men man stryper inte för biltrafiken helt. Och samma sak på Haga kyrkogatan, det är ju den förblir lokalgatan som den är idag. Det som vi har tittat är för att se om man kan minska på antalet bilparkeringar så att man får den här sidan av parken mer tillgänglig och en gångstråk in till parken istället för parkerade bilar. Och det får vi också undersöka vidare hur vi kan lösa och var de här parkeringarna kan finnas annars. Vad menar du med tillgänglig? De som vill använda parken för att gatan ska bli lite mer aktiv och levande. Det finns alltså, det kommer ju gång och målet är att många fler ska och gå och cykla i våra stad, i vår stad. Och då finns ju behov av att vi förbättrar de här gång- och cykelstråk här in till Haga kyrkogatan och i området. Just idag finns det ingen trottoar längs med Haga kyrkogatan. Den finns bara längs med husen här. Vi kan ta nästa fråga. Jag skulle vilja fråga politikerna här. Nu har vi haft Trafikverkets beräkningar och kalkyler som hela tiden baseras på 2009. Och det har ju gått 5 år sedan dess och man tycker det skulle ha dykt upp en del saker som man skulle kunna ta in i sina beräkningar. Nu är vi utlovade det i december. Men jag skulle vilja fråga politikerna, när tror ni att ni kommer fram till att det inte funkar med ett spår i varje riktning utan att man bygger ut i två? Kanske dels i stationerna och dels kanske på andra delar också. För att det ser vi ju att det kommer att bli väldigt trångt i spåren om man inte gör det. Men vad tror ni själva där? När kommer ni fram till det? Innan de har börjat bygga, innan de har fylla igen, innan ni kommer fram till den frågan? Som, jag vet inte vilken ände jag ska börja riktigt, men Trafikverket har ju gjort beräkningar på hur stor kapacitet tunneln totalt sett ska ha och hur många resenärer som ska kunna åka i den. Absolut. Det görs ju kontinuerligt liksom, utredningar och diskussioner om detta. De har fortfarande inte svarat på hur det ska se ut in i tunneln. Och jag tror att Trafikverket kommer komma tillbaka med att säga till staden att vi måste bygga 4 spår för att klara den kapacitet som vi har utlovat. Och det tycker jag vore den bästa ordningen om de kunde göra det. Men nu sitter Trafikverket där och med Göteborgs stad, om vi gör som du tänker att vi går till Trafikverket och säger att vi vill ha 4 spår, då säger Trafikverket, ja då får ni betala för de 2 extra spåren. Det vill inte jag, jag tycker inte Göteborgs skattebetalare ska betala det. Men det tycker jag att Trafikverket och möjligen Östergötlandsregionen ska göra. Så därför så vill inte jag beställa 4 spår, för då är det som att ta pengarna från dig och mig. Utan jag tycker att det är en större grupp skattebetalare som ska ta den. Så därför så vill jag att Trafikverket ska visa om de kan klara kapaciteten utan att bygga 4 spår. Och jag tror inte att de kan visa det. Är du med på vad jag tänker? Är du med på vad jag tänker? Ja. Tack. Ja, men man måste kunna sköta lite förhandlingar. Och Martin Wannholt har tyvärr spelat ut en del av den förhandlingsutrymmet när han liksom så som han gjorde det, så att Trafikverket vet ju hur vi tänker nu, så det är ingen hemlighet, det är också det. Det är klart att de vet, men de har redan lovat ut en kapacitet, så de måste komma tillbaka och visa hur de ska klara den utan 4 spår innan ni kan betala om att vi ska betala. Så är våra utgångspunkter. Ja, jag vet ju det, så att, och du har de redan hört, så att det är inga hemligheter. Kan man komplettera med att säga att både vi och Göteborgs stad Trafikverket planerar ju för 4 spår. Så i detaljplanen och järnvägsplanen så kommer det finnas med. Så att det finns möjlighet. Och i kalkylen i december? Järnvägsplanen görs för 4 spår. Alltså ytorna är framtagna för 4 spår. Det som redovisas i pengar och i utbyggnad är 4 spår på centralen
vägen med utbyggnadsmöjligheter till fyra spår. Och för Hagas fall rör det sig då om att man den schaktet som görs, som blir i en betongtunnel som görs under Rosenlundskanalen, den förbereds redan för de fyra spåren som ska bli. Och det man gör i själva bergtunneln är i så fall att man gör som man kallar en pilottunnel, alltså man spränger en mycket mindre tunnel. Sen om man sen beslutar i ett senare skede, om 20-30 år att bygga ut att det är fyra spår, då kan man gå in och göra det under pågående drift, utöra en västlänken under drift då, och utöka den till ytterligare två spår. Så svaret på frågan var lite grann att järnvägsplanen tar höjd för fyra spår och i kalkylen är det med en tvåspårslösning i Haga och Korsvägen med utbyggnadsmöjlighet till fyra spår. Hej, om man ser framåt här. Jag heter Mikael Digert, har skrivit ett inlägg här om framtida lokal kollektivtrafik. Och jag och en del andra är rätt intresserade av möjligheterna att bygga kanske en grundjordtunnel genom allén här. Eller att dra upp en bergtunnel från Hagområdet upp i riktning Linné. Vad gör man under byggnationen här för att säkerställa att det går att göra sådana här tunnlar ovanför Västlänken någon gång i framtiden? Nu lyssnar inte jag riktigt. Vilken tunnel? Var tunneln sa du? Det är ju inte naturligtvis bestämt än, men mycket talar för att det är värdefullt att ha möjlighet att dra en tunnel genom allén, till exempel riktning Vasastan mot Järntorget, alternativ Vasastan in under i berget upp mot Linnéplatsen. För framtida kapacitetsstark lokal kollektivtrafik. Den frågan att om det var frågan att gräva ner spårvagnsspåren, så har den varit uppe till diskussion. Nu görs det inga förberedelser för att kunna göra. Alltså man skulle kunna bygga den redan nu då, men det gör vi inte. Alltså, i och med att station Haga ligger så gjort som den ligger, så det finns ju utrymme för att kunna lägga en underjordisk spårvagn uppe på tunneltaket under allén. Men just nu, som sagt, staden har inga färdiga planer, som man i dagsläget, Trafikverket, projekterar inte för en sån lösning. Men det får man ju se hur långt man kommer under den här projekteringstiden, de här tre år framöver, innan man börjar bygga och kan förbereda för sådana framtida åtgärder. Och det handlar framförallt om förstärkningar i konstruktionen för att man kan komma in med ett framtida tunnel. Det är en jätteviktig fråga, och det som jag skulle svara är så här, att den information som jag har fått i nämnden, som vi har fått i nämnden när vi har ställt samma fråga, är att Västlänken så som den är ritad inte omöjliggör att bygga en tunnelbana, och det är väl egentligen det viktiga. Sen så skulle man kanske gärna bygga nu, men det är lite så stort projekt. Ja, jag har fortfarande några frågor kvar, och jag har lite att du har en fråga, vi kan ta dig nu. Ja, nu har jag börjat att svara på Västlänken, alltså om vad ni hade för förhandlingsstrategi. Bara måste anmärka, jag tycker det är lite konstigt att ni försöker vara hemliga mot en offentlig specif. Det gäller förhandlingar med någon offentlig svar, det är inte sant. Ja, när det gäller frågan. Man tittar på lite andra ställen runt om jorden, det är någon trafikkontroll som tycker att vi har samarbetat med andra städer och vi vet. Och jag frågade tidigare där, men då hade vi samarbetat med Malmö, fick jag göra på Strömsa. Man tittar på Amsterdam, man tittar på Köln. Man tittar på andra saker. Sen kan man ju hela stadsarkivet hemma ner när man riktar lite där för det som tänkte. Och i Japan så är det en tunnel som vattenfylld, så tänker jag direkt när jag tänker på det. Det regnar ganska mycket här. Vi kan se det på den här Lagoda-tunneln, den blir full ganska ofta. Och det kan bli spricka inifrån och sådana grejer. Man tänker visst att migrationen har en tendens att komma att bli olika. Vi kallar mig så mycket, men det händer ganska mycket. Och hur har man tänkt igenom det där? Alltså, vad gör man om skiten svämmar igen och det spricka inifrån och det inte torkar den? Och är det force majeure oj då? Eller finns det någon plan? Ja,
det där, för mig är det där rena spekulationer och jag tycker inte det finns. Alltså jag har försökt att redovisa ett flera gånger att vi kommer redovisa innan vi startar bygget om hur bygget kommer gå till och hur det kommer se ut. Spekulationer om att allting ska gå åt fanders och åt helskotter, det kan man alltid måla upp med. Det är det som är. Så man tar med i beräkningen då? Jag har ett svar på frågan. Jaha. Det är ju en ofrånbar för att det kan bli översvämningar. Vi måste kunna tala om ni har tänkt på det. Ja, alltså när det gäller vattenhöjder så räknar vi i alla detaljplaner med både alltså ett faktum att havsnivån stiger och även att det kommer mycket, väldigt mycket kraftigare skyfall. Det gör vi numera allt oftare. Och de vattenmassorna måste ta vägen någonstans. Om ni kommer ihåg den första presentationen slutade med en bild med lite grönt längs vägen. Vi pratar om att det var för dagvattenhantering. Och det är en del av det. Sen i höjdberäkningar gjorde sådana. Tittar du på Götatunneln för biltrafiken så är den också beräknad så att det finns skydd för höga vattennivåer så att det inte ska stänga in vatten. Även om vattennivåerna höjs både generellt eller tillfälligt vid stormar eller skyfall och sådana saker. Och de sakerna är såklart med i planeringen för Västlänken också. Men sen alltså, om det sker rena olyckor och allting spricker och du rasar lera inom tunnarna, det vet inte jag hur det ser ut med beräkningarna och det får vi väl se det i december. Ja, på frågan om högsta högvatten och kraftiga regn och sånt så är det helt rätt. Det dimensioneras för det. Och i Västlänken så är det dimensionerat för att klara högsta högvatten upp till en nivå på plus 4,4 meter. Man ska kunna köra tåg genom tunnelna upp till plus 3,5 meter. Och det är det som finns med som kravförutsättningar. Det jag svarade på förut var rena spekulationer i att det ska ske olyckor, att det ska ske saker som inte är förväntade. Och det är en annan fråga. Men att vi dimensionerar anläggningen för att klara av högsta högvatten och kraftiga regn, det gör vi. Och där behövs de gamla träden som dränerar och tar hand om allt det här regnvattnet. Nu är det så här, klockan är nu 20:08 snart. Vi har fyra frågor kvar som jag tänkte. Vi har en där, vi har en där, vi har en där, vi har en där. Jag vet inte, klockan går och det blir... Ska vi... Är det så att någon som har en väldigt brinnande fråga som ja. Du känner? Ja, men jag tycker... Visst kan ni titta kvar 10 minuter så vi får ställa frågor. Ja. Jag måste ställa en kort fråga tror jag. Jag skulle vilja ha lite mer om tidsplanen. Vi pratar mycket om Haga och det är väldigt känsligt. Jag håller med allihop. Men vi är alla göteborgare och vi pratar om tre stationer. Vad är det för tidsplan? Kommer hela vårt Göteborg vara uppgrävt under 10-15 år på en gång? Som sagt, planen som den ser ut idag, tidsplanen som den ligger idag, så är det byggstart i början på 2018. Och Västlänken är i full drift i 2026. Och de sista åren där då kommer ju framförallt bestå av att installationer av järnvägsanläggning och andra installationer som är in i tunneln då. Så byggtiden på Västlänken rör sig om 6-7 år då. Sen är det ju inte det att hela är uppbyggt samtidigt utan vi kommer att bygga detta i etapper. Och hur stora de etapperna är och precis när de här olika etapperna ligger på olika platser, det är det som återstår att ta fram de här tre åren vi har innan vi börjar byggstarten. Stora delar också, 4 km ungefär, utav hela sträckan går i berg. Och där kommer man inte på marken se i stort sett någonting då. Det är redan vi där arbetshundrarna kommer ut då. Det kommer ut en uppbyggning 9 och det kommer ut några ute åt det här landet. Så att det som framförallt kommer ske och som kommer synas mest då, det är ju schakterna som kommer ske längs med centralstation då. Det är det som är grönt kartan där ni tittar nu då. Genom Unsenlundskanalen som blir en nedschakt eller jordschakt och ner vid Liseberg då, korsväg. Korsväg med Liseberg. Trevligt.
Ja, det gäller ju det här med konsekvensen utav översvämningar, men jag vill ju beakta så att vi får hoppas att det stämmer då. Jag undrar bara som perspektiv till de här skisserna och bilderna som då är på stationerna. Hur mycket människor räknar ni med kommer att befinna sig i exempelvis Haga-stationen? Man säger klockan 10 på kvällen och klockan 2 på eftermiddagen när det inte är rusningstrafik. Vad är det för nivåer på antalet människor som är där då? Ja, just de siffrorna, just klockan 10 på kvällen och 2 på eftermiddagen, det har jag svårt att svara på. Det som målbilden och visionen är på de olika stationerna är att vid strax efter öppnandet, någon gång runt 2030, så ska det vara 15 000 som trafikerar under ett dygn då på Haga station. Då. 20 000 på Korsvägen och 25 000 på centralstationen. Ytterligare ett antal, 15, 20, 25 år fram, så räknar man med att man har ökat det där med 5-10 000 på per station. Om man bara gör en överslagsberäkning då, som vi antagligen inte har gjort, så hamnar man på kanske 20 personer där. Jag kan bara lägga till att det som Mikael här sa, det avser bara Västlänkens resenärer. Sen har vi redan idag på Haga cirka 9 000 på stigande. Ja, det är under, ja. Så kan det stämma att det kan röra sig om att det är 20 personer samtidigt där på kvällstid? Ja, det har vi inga exakta siffror nu, det är så sagt. Tänker att en del i detta, det är också utrymning vid en eventuell olycka. Som, då har man räknat på ett värsta scenario här, när man har ett tåg i varje riktning egentligen som förolyckas, så att det är två fulla tåg som ska ut. Så att det är det som gör att man behöver ha så stora ytor som det är vid stationerna. Och det är klart att under rusningstid kommer det ha mycket folk. Och det här med hur det är när det inte är så mycket folk, det är en viktig fråga som vi hela tiden har med oss i tanken när vi arbetar. Så att det inte blir skymda skrymslen och där folk kan gömma sig bakom hörn och så här. Vi försöker undvika det så mycket som möjligt. I station Haga till exempel så har man ett öppet mellanplan där man egentligen har utblick över så gott som hela. Där man har mjuka, böjda väggar för att det inte ska bli de här skymda hörnen. Ja, Barbara heter jag, är från Trädplan. Det är ganska många frågor som har tagits upp här, så jag ska försöka att kommentera några av dem. När det gäller lärdomar från andra städer så är det faktiskt så att det är ganska stora katastrofer som har skett på andra ställen. Så jag tycker det var en stor arrogans av det att bara skaka av det och säga att det är spekulationer. I Amsterdam har man varit tvungen att evakuera en hel gata. Och de människorna får förmodligen aldrig flytta tillbaks. Det vet man inte ännu, men det är troligen så att de husen aldrig kommer bli boliga igen. Och det är de gamla historiska kvarteren. Dessutom så har tidsplanen spräckts med ganska många år och budgeten har fördubblats. Ja, det är 7 år har tidsplanen spräckts, än så länge är det inte klart ännu. Det är ungefär samma typ av lera som här, fast den är sandblandad så den är lite lättare. Och det är samma typ av att man möter berg mot lera som är det svåra som är i Göteborg. Så det är samma problem i Köln och det är samma problem i Stuttgart. Och även där har det dragit ut på tiden och det har blivit olyckor och budgeten har spräckts många gånger om. När ni pratar om budget så fortsätter ni att prata om 2009 års pengar. Ni säger inte dagens pengar, det gör man i flera projekt. Man brukar tala om vad det är idag. 20 miljarder 2009 är väl ungefär 25 miljarder i år, som jag har förstått det rätt. Och sen tillkommer då alla de här extra kostnaderna. Jag skulle vilja ha en kommentar också på Riksrevisionsverkets kritik mot budgeten. Sen när det gäller MKB, miljökonsekvensbeskrivningen som precis nu har kommit, i höst. Den är ju väldigt kritisk, den som staden har gjort. Och länsstyrelsens yttrande kom nu för en vecka sedan och är också väldigt kritisk.
hur kommer ni behandla det och bemöta det? För det finns ju en tendens att man försöker att gå undan från sån kritik. Men vi pratar ju faktiskt om att man ska spränga sig rakt igenom fornminnen, att man ska ta bort 200-åriga träd, att det kommer att bli sättningar som Riksantikvarieämbetet pratar om i Hagakyrkan, i tidningsbiblioteket, förmodligen uppe vid konstmuseet och många olika ställen i stan. Hur försvarar det en sån insats att man riskerar så mycket i våran stad? Sen sa du också att tunneln kommer vara tät. Det finns inga täta tunnlar överhuvudtaget någonstans. Det kommer alltid in vatten. Så man kan inte försköna på det sättet och prata till oss som att vi barn inte fattar. När det gäller det här med att de fyra spåren så är det så att om man tittar på beräkningar hur tågtrafiken har ökat i Malmö och i Stockholm så kommer kapaciteten för Västlänken att vara slut efter 5 år. Det räcker inte att tänka sig att man ska vänta 20-30 år för att göra de ytterligare 2 spåren och kanske ha fått ihop pengar till dess som inte stan gick bankrutt innan det. I Tyskland och i Amsterdam så har ju staten fått gå in med mycket mer pengar därför att i Köln och i Amsterdam därför att de inte klarar budgeten och de har på att gå i konkurs nästan staden. Och i Stuttgart är det samma sak. Staten har fått gå in med ytterligare stora mängder pengar. Sen också efteråt, ni säger att det har byggts tunnlar under många kyrkor, men nästan varenda kyrka där det är en tunnel under är det faktiskt sprickor och sättningar. Så det är också någonting som man måste hantera. Sen skulle jag också vilja att ni pratar lite om schakten som kommer att finnas i Fågelbergsparken och uppe vid Fjäderborgen. Det är väldigt tyst om det, det säger man ingenting om. Det är också områden, grönområden som påverkas. Det är ju väldigt många olika områden i stan som kommer påverkas. Och ni pratar om att det kommer bli så fint för man kommer att kunna använda det till någonting annat och det kommer att bebyggas och det kommer att förtätas. Medicinaberget kommer också ryka, ni fick höra idag att det kommer att finnas projekteringar för det. Men kommer det finnas några orörda grönområden kvar inne i våra innerstad om 20 år? Alltså det är jättestora frågor när det gäller grönområden. Ja, det är klart att det ska finnas grönområden kvar i Göteborg. Det är en sak som jag drivs av jättemycket och jag vet att vi har ingen politisk vilja att liksom göra sig av med grönområden. Men en förutsättning för att kunna behålla grönskan är att vi inte får en trafikinfarkt. Då ska vi inte, problemet för mig när jag hör lägg ner Västlänken är vad tänker man sig istället? Vi har jättemycket biltrafik istället. Utreda alternativen då. Ja, men saken är att det har gjorts i 10 år. Nej, det har inte. Ja, vi har lite olika bilder av det, men åtminstone så har vi tittat på olika alternativ. De har utretts. Ja, det kan man diskutera. Men skitsamma, men alltså, vi måste bygga någon sorts järnvägs- och kollektivtrafiklösning, tänker jag mig. Och vill du bygga den ovan jord så är det stora ingrepp i kulturmiljön för då får man ju bröta sig genom parker och sånt som vi pratar om för det går inte att dra. Det finns ju olika alternativ. Ja, högbanor kan man tänka sig, men många av de här diskussionerna har vi haft förut. Fast problemet med de lösningarna är att det är lokala lösningar som vi kanske också ska ha. Men det här är ju en regional tågtrafiklösning. Du kommer inte från Alingsås på en högbana till Göteborg. Så då är det så här, men det sen så har de mer fråga som ja, just det, var det om ja, alltså det här att det rasar på andra ställen, tyvärr jag kan inte stå och försvara andra projekt hur de går. Jag kan redovisa hur vi planerar och att bygga Västlänken och det är det vi försöker göra på bästa sätt att förklara det. Så den diskussionen kan jag tyvärr inte gå in i. Men ni måste dra lärdomar av olika komponenter. Jo, det är klart att vi drar lärdomar av det och lika så är det ju som så att det finns ju ett flertal projekt som också går bra. Och vi drar ju lärdomar av året av det som går bra och som går dåligt. Jag vet inte, var det någon mer fråga du hade? Va? Prata om att tunneln skulle vara tät. Ja, oh,
mer eller mindre är de täta. Och det som man kanske ska säga också är det att vi kommer redan nu har påbörjat och kommer påbörja mätningar av olika slag. Dels kommer vi göra besiktningar av husfastigheten som vi gör nu. Vi gör det innan byggnation. Vi kommer göra underbyggnation för att se om det händer någonting och vad i så fall som händer då. Det kommer också att pågå och ha pågått ett bra tag även mätningar när det gäller till exempel grundvatten. Och det kommer vi fortsätta med underbyggnation till och även efteråt för att då säkerställa, som du säger då, att det inte finns några täta tunnlar då. Så är det ju det vi kommer göra. Vi kommer ju mäta för att upprätthålla. Det är framförallt det att man måste upprätthålla grundvattennivån då, så vi inte får oönskade sänkningar utav den då, som kan påverka fastigheten. Och det blir mycket väl med medvetna. Man kan ju ta det här som så. Jag tror jag hörs! Oj, jag kan svara på den ett ögonblick. Det är en viktig fråga. Och länsstyrelsens väldigt tydligt yttrande också. Nu ska jag svara så här. Att den miljökonsekvensbeskrivningen som du hänvisar till är miljökonsekvensbeskrivningen som har tagits fram av Trafikverket på järnvägsplanen som går ut på granskning i december. Nej, det finns en som från staden nu. Och den från staden finns ju bland handlingar för de här två detaljplanerna. Och den har vi inte fått någon yttrande från länsstyrelsen än. Länsstyrelsen kommer komma in med yttrandet i december eller vid samrådstidens slut. Så det är ju Trafikverkets koncept om NKB som de har bemött. Och det är ju den här järnvägsplanen som går ut på granskning i december som det handlar om. Men vad var det som länsstyrelsen tittade på för några veckor sedan då? Men det är just det. Det är ju just den. Men den är inte klar? Nej, precis. Så det är ju de har bemött Trafikverkets arbete hittills. Trafikverket kommer komma med förslag på åtgärder. Och sen går alltihop tillsammans med järnvägsplanen med miljökonsekvensbeskrivning på granskning i december och synpunkterna lämnas i granskningsskede och bearbetas. Och för detaljplanerna finns NKB tillsammans med andra planhandlingar ute på samråd och länsstyrelsen har fått det, men de har inte besvarat våra planhandlingar än. Så vi vet inte vad länsstyrelsen tänker. Ja, de är offentliga. De finns ju på hemsidan. De är... Vad säger ni om kritiken i miljökonsekvensen? På Trafikverket kan jag... Det är väldigt många, men det står ju irreversibla konsekvenser var och varannat stycke. Vi svarar, alltså det är ju Trafikverkets och de svarar, alltså vi kommer ju titta på en sammanlagt så hur vi jobbar vidare då fram till granskningsskede, även när vi fått synpunkter från länsstyrelsen och andra myndigheter på vår miljökonsekvensbeskrivning. Lite rörigt här, men jag antar att det du refererar till är den MKB som har lämnats in för Västlänken. Och den är ute nu då. Och den har vi fått in synpunkter på och de behandlas. Jag är tyvärr inte insatt i de detaljerna när det gäller MKB-frågorna. Jag vet att de bemöts och vi bemöter länsstyrelsen på de frågeställningar som har varit. Och de kommer ju då sen, precis som Sanna säger, att gå med ut nu när vi ställer ut järnvägsplanen för granskning. Nu blev detta det sista inlägget här för idag. Ska vi bara avsluta sen? Tack! Jag tror jag hörs! Du som inte hörde, hör du mig? Bengt Gustafsson heter jag. Och jag är ordförande i Götiska förbundet och vi hyr Skanse Lejonet. Vi vet att statens fastighetsverk säger att det blir oåterkalleliga skador på Skanse Lejonet och på länsstyrelsens hus av Västlänken. Vi vet också att Maria Magdalena kyrka i Stockholm, 25 meter under marken, ligger där, den här banan. Den har gett skador på Maria Magdalena kyrka. Gå in på internet och titta på det. Ändå tror jag att Trafikverket verkligen vill göra en bra lösning. Och det kan de. Därför att när man spränger i berg så kan man såga ut en kärna och få en luftspalt och sedan spränga bort kärnan. Då skadar man inte så mycket. Jag tror Trafikverket kommer att jobba efter den modellen. Sen har vi här ikväll fått väldigt många svar. Och
ibland svar som vi har förstått, ibland svar som har varit vänta och se. Och då kan man fråga sig, när började beslutsprocessen med Västlänken? Jo, det var under 1990-talet när man byggde Götatunneln. För då gjorde man en förstärkning av Götatunneln precis där Västlänken ska gå över. Det har den person som var byggnadschef för just det avsnittet av Götalänken berättat för mig. Vi har alltså fått klart för oss här att det är många oklarheter. Oklarheterna är så stora att det egentligen endast finns ett bra sätt att hantera det här på. Det är att låta utreda ytterligare en variant av det här trafikproblemet som visar det som kritikerna har kommit med. Och sen låta oss rösta Västlänksgrejen eller den andra. Då har vi lite demokrati. Och på tal om demokrati. Runt om i världen går folk ut på gator och torg för att försvara eller återvinna eller vinna demokrati. Här i Göteborg har folkomröstningen blivit tydlig och klar. Vi vill inte ha trängselskatt. Genom det så har vi också sagt Västlänken, Västsvenska paketet måste finansieras på ett annat sätt eller göras på ett annat sätt. Det är en konklusion som vi också kan dra av den här kvällen. Och nu har man här i Göteborg möjligheten att göra Göteborg till den plats där demokratins skampåle reses. Eller, och det säger jag till er som är politiker, ni har chansen att på folkomröstningens grund säga, nu tar vi ett omtag, nu gör vi om allt det här. Nu lyder vi folkets vilja och gömmer oss inte bakom att det var en rådgivande folkomröstning. Vi tar hänsyn till vad folket vill. Och sen gör vi om det här så vi får två alternativ att titta på. Det skulle göra Göteborg till en av de främsta städerna i hela Sverige som egentligen är stadens plats. Och även i Europa. Och kan ni tänka er, vår stad är den finaste i hela Sverige. Därför att i vårt stadsvapen, där ser vi såväl Göta rikes vapen med lejonet över de tränade silverna strömmarna. Och Svea rikes vapen i skölden med de tre kronorna. Och då säger en del människor, Göteborgs lejon är fegt. För det går åt fel heraldiska håll. Men så det är det inte. För det är beväpnat med skölden och svärdet till försvar av stad och rike. Och det tycker jag ni politiker ska skriva vara på. Och följa folkomröstningens resultat. Tack för det! Vi har pratat väldigt mycket om Västlänken totalt sett. Vi var här för att prata om detaljplanerna för station Haga och station Centralen. Och det är väldigt viktigt att alla får säga sitt ändå. Men nu är det det som är aktuellt. Så jag ber er att gå hem och titta på de här handlingarna och tycka till, för det är det vi vill ha in. Alltså era synpunkter på detaljplanerna. Vad kan det leda till? Vi kan ju bidra till att ändra det förslag, de förslag som ligger. Nu är det ju det som denna detaljplanen gäller. Det är den processen vi är nu. Och vi vill ha era input på det också. Och det säger jag tar chansen. Och gå in och titta, vi har det på www.bokvapen.se.
sen ta, och så en liten sak bara då. Ja. Tack för att ni kom, men när ni går så se till att inte hålla uppe dörren där uppe för länge, för då går larmet, utan stäng den emellan lite grann. Tack.